säger välkomna till ännu en vecka, till ännu ett avsnitt av Toto-svenskan. Det är den 23 oktober och vi har hunnit med så många avsnitt som 279. Och den här gången så är det väl typ första gången, Kalle Nilsson, som vi är så här jävla tidiga med att trycka på räck. Jo, men mycket har vi att göra idag också, du. Så är det. Ni har säkerligen sett den lineup som vi rullar ut, som förutom en jävla otrolig panel innehåller så mycket som Nahir Besara, Mackan Danielsson, Ponne Jansson och så Wonderkid Sonko nere i Häcken. Alltså, det, vad gör det med en? Alltså, nej, alltså, vad är det för lineup? Det är liksom, det är ingenting som är i närheten av det. Någonsin genom historien. Nej, nej. Otrolig, otrolig. Det kommer liksom etta, tvåa, trea, fyra, femma den här lineupen. Nej, herregud. Och så alltså toppas det med en grandios debut av Marcus Danielsson i Toto-svenskan. Ja, vi får väl se om det är det som blir toppen på det här avsnittet. Ja, det han är med i alla fall. Framåt 15.00, timmen in ungefär, ska ringa Mackan. Alla först ska vi ringa Nahir Besara. Kalle Råstedt, tillbaka, välkommen. Tusen tack. Hur mår du? Jo, men det är bra. Det är, rösten fick jobba igår. Det var väl den behållningen vi fick från Bayern igår, känns det som. Ungefär så. Ja, ungefär så. Ja. Norrin Gerzic är tillbaka också. Jag är tillbaka. Hur läget? Mycket bra. Repat dig. Det var lite krasslig här i helgen. Det är tuff allsvensk helg. Mm, det har gått i omgångar. Feber lördag, feber gick ner igår, lite feber på kvällen igår. Så, men nu känner jag mig okej i alla fall. Du fick också bevittna när Kalle Råstedt och Freddy Arnesson visade varför de är representanter för Hammarby respektive Djurgården. Vi klev in i den här studion. Man har ju funderat på det här många gånger. Stämmer det där verkligen? Och så fick man det i facet idag. Det... Vi kan väl berätta att Kalle Råstedt kommer in. Vi börjar prata lite spelscheman och sånt. Och Kalle Råstedt, som den bajare han är, konstaterar att fan, den här säsongen är inte över. Det ska bli så jävla gött med en lördag i Värnamo. Man kan kika på kall dryck och bara liksom skita i tabellen. Bayern bäst ändå och må bra. Det går 5 minuter, sen kommer Freddy Arnesson in och konstaterar att fan grabbar, har ni sett extra pris på hummer borta på ICA Vanadis? Det är liksom en djurgårdare och en hammarbyare personifierad i den här studion. Ja, det är klart man måste lyfta det. Ni också ska få samma erbjudande. Nej. Det är klart. Skitfint ju, vart så jävla sugen på mac and cheese. Skitbra med hummer. Man toppar bara, sprinklar på lite toppen bara. Det låter som franska revolutionen när de sa det här. Du vet, de protesterar utanför för de har inget bröd att äta och då säger drottningen, men kan de inte äta tårta istället då? Mm. Det är ju Freddy Arnesson. 0-0 i derbyt, solen skiner ändå för det var extra pris på hummer. Ja, otroligt. Hörrni, var snabbt bara innan vi ringer Nahir. Vem av er är mest missnöjd efter gårdagen? Det är Freddy Arnesson, va? Är det det? Så spelet var så absolut. Ni var ju närmare 3 poäng än vad vi var. Men jag tror det fanns fan inga vinnare där inne igår. Det var så. Alltså det var, kändes som 2 lag som torska. Ja, det är ju fan, faktiskt känslan att ta med sig när man går. Ja. Alltså det var, sen så, ja, sett över hela matchen så var ni mycket närmare 3 poäng än vad vi var. Men nej, fan. Det är inte det derbyt man kommer komma ihåg när man ligger på dödsbädden. Liksom. Kändes det på slutsignal också som att, jaha, det var den säsongen det? Delvis absolut. Sen så kommer man ju på där att fan, vi har ju lördagsmatchen i Värnamo. Och det kommer vara invasion av Värnamo den lördagen. Så nej, fan, det är, nej, men det kan ju njuta på ett annat sätt nu. Det blir ju lite mer gamla Bayern, precis som du säger. Det är ju fjärde plats, det känns ju ganska körd. Och då kan vi bara ha kul och vara Bayern, även fast det är, ja, gamla Bayern i 3 matcher. Nu har ju Kalmar gått om också. Ja, nu är ni 6. Ja. Alltså, men vem? Vad spelar det för roll? Jag kommer man vill ändå, kanske vill ha huggit på den där fjärde platsen. Mm. Nej, men den är ju borta nu. Ja, nu. Vi ser det går och nu. Även tredjeplatsen borta för Djurgården nu. Ja, Häcken går och vinner, Djurgården tappar poängs och dessutom ganska, ni har ändå distans ner till femteplatsen. Vilket betyder att eran säsong med det här 0-0 också är ganska mycket över. Ja, vi har 5 pinnar ner till Kalmar. Mm-mm. Ja, Nordin skakar på huvudet. Du tror fortfarande vi kan gå för guldet, eller? Nej, det tror jag inte. Men, det var så jävla skönt om du sa det, Nordin. Jag älskar det. Men det finns fortfarande Kalmar-Djurgården sista omgången. Mm, men då ska Djurgården också tappa 2, va? Nej, direkt ett kryss och så blir det så. Då är det i för sig 6. Ja, vi har 5 poäng mer än dem. Hur är målskillnaden? Den är, vi har 8 upp på Kalmar.
Den blir tuff. Den blir tuff. Den blir tuff. Nej, men det var ju i alla fall någon sorts av spänning. Ja, ja, verkligen. Men, fan, det är det vi lever för, spänningen i allsvenskan. Så är det. Greppa efter halmstråna liksom. Men nej, nu har vi ju BP borta nästa match. Så fan, tar vi den då känns den här fjärdeplatsen verkligen, verkligen klar. Man börjar ändå känna någonstans nu att så här. Också sjukt att man ska liksom gå och prata om en fjärdeplats i allsvenskan. Det är ju ett misslyckande med tanke på vad ni klev in i säsongen med förväntningar. Ja, absolut. Supermisslyckande. Och att man liksom nu skulle säga, ja, men avsluta säsongen med lite stil och klass kanske, med en derbyseger och sen gå rent de tre sista. Nu är det bara en jävla lunk in i mål den här säsongen. Och sen får man glömma den och kalibrera om det här laget lite inför nästa år. Vi ska alldeles strax ringa upp Nahir Besara. Innan det så har Fredde Arnesson saker att förmedla, för det är spänning ikväll ju. Verkligen, och som ni alla vet görs ju Tuttosvenskan tillsammans med våra episka vänner på ATG. Och vi har ju en väldigt spännande måndag framför oss. För som vi alla vet, ni som har ryggat Marcus Tappers Tuttotrippel som man även vann förra veckan, och mycket pekar på att det kan bli seger den här veckan också om den raka vinsten på Elfsborg går in, för övern på Sirius BP satt ju utan problem, och även under 2,5 i Halmstad-Mjällby. Och som ni vet så hittar ni alla tripplar och våra Big Nine-system på atg.se/tutto inför helgerna, men vi har ju även en jävligt spännande watch-along vecka framför oss med storstilad studio både på tisdag och onsdag. Så där ska vi ta fram lite spel. Och sen vet vi att Kalle sitter och klipper på ett riktigt legendariskt 15-minuters reportage från vårt besök i Solvalla förra veckan. Men er som är nyfikna redan nu så kan man gå in på ATG på YouTube och kolla på deras lite kortare version, 7-8 minuter, som summerar vårt besök rätt bra. Och som ni vet måste man vara över 18 år för att spela, och stödlinjen.se finns för dig som upplever problem med ditt spelande. Så tackar vi ATG att de gör Tuttosvenskan möjlig. Det gör vi definitivt. Nu tar vi och ringer till Nahir Besara. Vi ska bara få lite ordning på våran kamera här som eventuellt strular lite grann. Vi vill ju ha med Nahir i bild också. Nahir som gick poänglös med tanke på att det blev 0-0, men som ju har varit Bayerns absolut bästa spelare genomgående hela säsongen. Absolut. Han har varit helt fantastisk, och ja, men hade han haft en ännu bättre omgivning under hela den här säsongen så hade han troligtvis gjort det ännu bättre än vad han gjorde förra säsongen. Mm, vi ska prata lite om dels derbyt, men också lite grann det du är inne på, att det har varit en formationsförändring i Bayern. Hur mycket har det påverkat Nahir och lagets prestationer? Är det en formationsförändring som han känner att man kan bygga vidare på? Men också lite grann då, som det vi var inne på med Freddy och Djurgården, att så här, den här säsongen, Bayern är sexa just nu. Det är tre omgångar kvar att spela. Det pratades om Europaplatser, att man skulle vara med och utmana. Och visst, det återstår tre omgångar, men liksom, hur stort misslyckande är eventuell sjätte plats? Nej, men alltså vi sa, jag tror det var Hjelmberg som sa ganska tidigt att den chansen har vi tappat. Topp tre var, ja, kändes inte så troligt för ganska många omgångar sedan. Men jag tycker att det man ändå ser, alltså vad ska vi säga, vändpunkten kommer ju matchen innan mot Twente. Jag tror att det är Peking när vi ställer om och ska spela det lite mer defensivt. Och då ser det helt plötsligt mycket, mycket roligare ut. Men jag hoppas vi kliver tillbaka till 4-3-3 nu när vi inte har så mycket att spela för. Vi får se vad Nahir har att säga om det och det här derbyt då, som var tillknäpp. Han brukar ju annars kliva fram i de här matcherna. Ja, men man såg det. Jag tyckte ni gjorde det bra igår på Discovery, just pinpoint att det var, det syntes att inte spelet var klockrent, det samspelet mellan Nahir och Boda framförallt skulle jag säga. Vi har Nahir Besara med oss. Välkommen tillbaka till Tuttosvenskan. Tja, kan jag funkar om jag ringer upp om en minut? Absolut, absolut. Nej, nej. Jag säger nej. Nordin säger nej, vi andra säger ja. Nordin nedröstad. Ring upp oss om en minut. En minut bara, jag ska bara parkera bilen. Ja, det är bra. Bra, säkerheten först. Exakt, tack. Det har ju Nordin Gerzic lärt sig, om inte annat. Exakt. Eller hur? Parkera bilen först. Precis, det är viktigt. Det är jätteviktigt. Det är jätteviktigt. Nordin, vad säger du om Nahirs derby? Igår? Ja. Ja. Han försöker. Alltså man ser, alltså han gör grejer, han försöker, men det sitter inte med de andra liksom. Man ser direkt att det han har byggt upp med Erabi inte finns, alltså inte fanns där.
Boda har ju varit skadad väldigt länge. Han var inte riktigt synkad, men sedan när han får någon boll och fänger, grym passning, slut två lagdelar, Besara vänder upp, där drar ju Erabi. Och där ser man att Boda möter istället, och så blir det en misskommunikation som absolut inte är en av hans bästa derbyn, men jag tror att det fortfarande är att han har, om jag kommer ihåg i huvudet rätt nu, att det är 11 poäng på 10 derbymatch. Ja, vi pratade om det i det förra avsnittet, att så här, som derbyspelare är det kanske en utav, eller är det kanske den bästa derbyspelaren i Bayerns historia? Ja. I alla fall i modern tid. Ja, det blir svårt för oss att gå tillbaka till Nacka och liksom det gänget. Utan absolut, ja, verkligen. Det är ju, ni var inne på det sist. Jag skulle vilja lägga till Romulo där som, förutom Dibba och de ni pratade om förra avsnittet. Men han, det man ser igår också, han vill, som du säger, så mycket mer. Och Boda vart skadad och inte har något självförtroende överhuvudtaget, och det jag tycker att det syns så tydligt. Och det är bara att titta vad som händer när vi plockar in Duncan och när Gyll kommer in, och framförallt Låret kommer in också, då vi går över till 4-3-3, då helt plötsligt så kommer vi någon vart i matchen som vi, ja, det var ju så mycket bättre. Och jag hoppas som sagt att vi fortsätter testa 4-3-3 så som vi spelade i början av säsongen. Och jag hoppas att Gyll får den chansen och den platsen. För det är ju vår nästa påläggskalv liksom. Nästa säsong kan bli riktigt kul om vi får den utvecklingen på honom och Erabi. Vad äter Hammarbys ynglingar där? Ja. Någon måste kolla. Vad fan är det? Någon måste kolla kostschemat. Man tror ju att Erabi är stor och så kommer den här. Oh, vad är det för monster? Liksom? Ja, han har växt ut så mycket. Han måste ha växt bara de senaste 2 åren. Innan var han inte så där stor som han är nu. Nej. Alltså, det verkar ju också, för när man pratar med Erabi så är det också så här. Vi frågade honom tidigt på året. Vad äter du? Hur tränar du? Vad gör du? Och han svarar bara, jag har alltid varit så här. Jo, men sen när man såg okej, labbmänniskorna liksom. Jo, men sen såg man klippet där med hans farsa och man bara, ja okej, okay, då förstår vi de generna kommer ifrån. Ja, farsa, ja, definitivt, ja. Definitivt. Nu har Nahir Besara parkerat bilen och är till slut då med oss. Hittade du parkering? Ja, jag hann hem. Jag tänkte, ni är aldrig i tid, så jag tänkte att jag trodde att det är nya latinska ett schema också, så det. Du, hur mår du? Det är bra, tack. Hur mår ni? Vi mår bara bra faktiskt, bara bra. Vi sitter och pratar lite grann om derbyt och framförallt med lite Bayern-fokus just nu. Vad säger du om matchen igår som ju var en ganska tillknäppt historia? Som ni säger, tillknäppt är lika med tråkigt. Så nej, det var en tråkig match. Känns inte som att det var, jag vet inte hur jag ska förklara. Varken vi fick matchbilden dit vi vill, och varken, inte Djurgården heller fick matchbilden dit de vill. Så en tråkig match. Hur mycket led och lider ni av att spelare som ni har haft ganska formstarka här, som Erabi och Djukanovic och så, var skadade och är skadade? Och inte, nu kom Djukanovic in i matchen, men även Lurit Sadiko, alltså många ordinarie spelare har saknats här. Hur mycket påverkas lagets prestation av att man behöver röra om en hel del? Nej, det är bra spelare som inte kunde spela, men de som spelade gjorde det också bra. Jag tycker inte att de ska skyllas för att vi inte var bra, att hela laget inte presterade, utan jag tycker att Abdo har varit borta jättelänge, fick starta och göra bra, gör sin grej, och Adi gjorde sin grej, så nej, man, de som spelade gjorde deras bästa, men såklart som man säger, Josef var kanske allsvenskans bästa anfallare på slutet, så det är såklart att vi måste spela på ett annat sätt när man inte har Josef i laget. På tal om spela på ett annat sätt då, så kände jag inte riktigt igen liksom den rollen jag är van att se dig i på planen. Vad hade du fått för liksom instruktioner, och vad var det för taktisk tanke med att kanske spela dig lite utanför din normala position? Nej, utan jag har ju spelat där en del nu på slutet. Jag har ju spelat antingen sexa eller där jag spelade igår, så det var inte liksom så, utan jag tycker att Djurgården gör bra, speciellt i pressspelet. Gjorde det svårt för oss, pressa bra. Djurgården är fysiska, så man ska ju säga att man har bra motståndare också som gjorde deras grej. Så de stängde ner mig ändå rätt så bra, ska jag säga. En gubbe vi nämnde här som fick komma in och fick väl dryga halvtimmen är ju unge herr Gyll. Vad har du att säga om honom? Det är många bajare som har stora förväntningar på unga talangen.
Ja, han är väldigt duktig. Han har ju tagit, nu, om man ser på Josefs speltyp så påminner Dennis väldigt mycket om Josef. Fysiskt stark, snabb, både kan gå i djupet men ändå stark i fel vända. Så en jättebra forward och väldigt spännande att se hur han kommer lyckas ta till sig nu och när han väl ändå kommer, när han fick göra sin debut, och nu kommer han förmodligen få spela ännu mer för jag tycker att han var så pass bra. Många hammarbyare som dels gästar oss i den här studion men också när man läser liksom snacket på sociala medier har ju liksom dels, eller framförallt väldigt mycket varit inne på spelsättet, att så här, ni har varit både under Billborn men också i början av Martis tid så har det varit ganska utpräglat 4-3-3 och man har känt igen hur Bayern spelar. Sen i matcherna där mot Twente så gjorde ju Marti en taktisk förändring att gå lite mer till en trebackslinje även om det var fortsatt offensivt tänkt. Nu är det ju många supportrar som skriker om att de vill se 4-3-3 igen. Hur känner du att så här, den här förändrade spelsättet, att liksom, är det något att fortsätta bygga vidare på eller borde man kanske kika på gå tillbaka till grunderna om man säger så? Jag tror om du frågar Marti, alltså, själva det här med 4-3-3 och fembackslinje, det är bara siffror. Liksom. När vi förra året spelade med fyrbackslinje så spelade vi ändå upp med en trebackslinje där ofta Sandberg kom in i banan eller Mohamed kom in och skapade en trea. Så det är mer en lek med siffror, men vad jag tror är att om du frågar Marti så kommer han vilja spela 4-3-3, men jag håller med honom om att jag tycker att just nu sättet vi spelar passar spelartruppen som vi har bäst. Vad känner du för inför, nu återstår det ju visserligen tre matcher av den här säsongen, det ligger här och nu på en sjätte plats. Det var ju ett Bayern som innan säsongen siktade på liksom topp tre, Europaplatser. Det tåget gick väl relativt tidigt. Vi såg, var det Hjelmberg som var ute och pratade om att det, liksom, det kan vi glömma nu, vi får fokusera på andra saker. Men om du blickar lite framåt, vad är det som krävs för att Bayern återigen ska vara ett topp tre lag? Nej, utan nu har det här året kan man säga typ att vi har gett talangerna chansen att växa in i den allsvenska kostymen. Nu när, jag tror inte om vi hade haft samma lag som förut, Josef kanske hade inte fått chansen. Vi kanske inte hade värvat en 19-åring Djokanovic från Montenegro. Så nu när vi har gett de här talangerna chansen så när de är, hur ska man säga, varma och är varma i den allsvenska kostymen och vågar ta för sig, så nästa år så kan vi nästan bygga lag kring dem. Då kommer de vara ännu bättre och då kan vi krydda till med vissa spelare, så tror jag det kommer bli jättebra. Men för egen del då, du som är en av de äldre gubbarna i laget, känner man att liksom, jag gissar att du spelar som liksom man vill vinna saker, känner du att det är det lite frustrerande att så här, vi ska bara tänka på framtiden, man vill väl vinna här och nu också, tänker jag? Ja, alltså en klubb som Hammarby kan inte bara tänka på framtiden, utan såklart att vi har väldigt många spännande talanger som bör få spela och bör få visa upp sig, men en klubb som Hammarby ska tänka på att vinna. Och det tror jag att vi kommer gå för, eller tror inte, utan jag vet att vi kommer gå för det nu nästa år i alla fall. Som nu när jag vet att vi har de här talangerna när de håller, så det gäller bara att krydda till vissa spelartyper runt om, så tror jag att det kommer bli jättebra. Känner man att det här året, nu får vi se lite grann vart det slutar, men det är väldigt långt upp nu till en fjärde plats och ännu längre såklart till en tredje plats, är ju till och med teoretiskt körd nu väl. Men känner man att det här året blev ett misslyckande rent resultatmässigt? Alltså om man kollar själva vad vi tappade från förra året och till i år liksom. Det är svårt att ersätta de spelarna förra året. En Mohamed som är i sin bästa ålder, bästa spelar sin bästa fotboll. Samma sak med Darijan Bojani, samma sak med Gustav Ludvigsson. Så tog vi in spelare som förmodligen aldrig ens har spelat i seniorfotboll nästan, kan man säga. Knappt spelat i Allsvenskan. Så man behövde ge det tid och sen när vi väl fick tiden och fick till det, då blev vi bra. Men det var lite för sent. Jag tror vi hade fått börja med samma lag nu nästa år, så tror jag inte att vi kommer hamna så långt ner som vi hamnade i år. Men jag kommer inte ge upp till sista matchen och jag kommer gå för att försöka vinna alla tre matcher som är kvar. Sen får vi se vart vi hamnar. Du har ju spelat ett gäng sådana här derbyn och du brukar ju ofta vara liksom tungan på vågen i de här derbyna. Du har ju vuxit fram som, vi har pratat om det, kanske Bayerns absolut bästa derbyspelare i modern tid. Men för en som har varit med så länge, vi pratade i fredags om att det här derbyt på förhand, det kändes lite avslaget ifrån supporterhåll också. Att det var så här, fan det är inga som riktigt bryr sig, är väl fel ord, men det kändes inte så hett. Kände du av liksom, att det var något annorlunda inför det här derbyt, eller kändes det som en vanlig derbymatch? Jag tycker att våra supportrar var fantastiska. De är alltid där, sjunger alltid, hörs alltid mest. Så det är ingen sak att de alltid är där. Men det kändes ju inte samma sak som
förra året när bägge var, kunde vinna guldet. Så det kändes inte, var inte på samma sätt, men det betyder, derby betyder alltid väldigt mycket, både för oss spelare och för fansen. Så jag kan inte riktigt hålla med, men jag kan förstå vad ni menar. Härligt. Du kör hårt då de här tre sista matcherna. Bajarna laddar ju för fullt för Värnamo borta. Lördagsmatch på bortaplan. Det är tydligen tusental som ska ta över Finnvedsvallen. Vi kommer ett par busslaster. Vi kommer höras där också. Det är inget konstigt, det är som alltid. Ja, det är bra nej. Det är bra nej. Du, tack för att vi fick ringa. Vi hörs. Tack själva. Ta hand om er. Detsamma. Tja, tja. Tja. Nahir. Ja, han vet ju hur han ska tala till Bajenhjärtat och sen i alla fall. Det var tydligt. Nej, fan. Han är så jävla grym. Han är så jävla duktig. Han förtjänar en ännu bättre omgivning. Då hade jag sett mycket roligare ut igår. I år. Nordin, vad säger du att Bajen behöver för att vara topp tre nästa år? Mm. Räcker det med att lita på att ynglingarna har gjort liksom ett år till? Nej. Jag och Nahir är inte riktigt på samma bana där. Jag gillar unga spelare. Det vill jag. Jag vill alltid att det ska vara så mycket unga spelare det bara går. Men då måste de vara tillräckligt bra också. Hammarby har egentligen, om vi ska kolla, Mackan Karlsson, Sandberg, är försämring. Även om Mackan Karlsson kommer bli bättre än vad Sandberg var som spelare. Det är jag helt övertygad om. Om vi kollar Darijan Bojanic jämfört med Hammar eller nu Demirol, är en försämring. Mohamed Diaz, vem du än ställer där, i stort sett i hela serien, är en försämring. Ludvigsson istället för Djukanovic är en försämring. Även om Djukanovic kommer bli en bättre spelare. Den enda positionen Hammarby egentligen har blivit bättre på i år, det är ju Berisha Erabi. På senare, alltså är ni med hur... Och för mig, jag har svårt för just det här. I allsvenskan är det alltid, vi snackar alltid om första året. Det är egentligen det andra året som är svårt att spela. För att nu kommer ju folk förstå, okej, Djukanovic, han vill in 99 gånger av 100. Är ni med hur jag menar? Så där måste ju spelare bli mer medvetna om saker och ting. Liksom, okej, nu vet vi, det här har varit ett år. Okej, nu börjar vi, fan den här spelaren är bra. Okej, då ska jag hålla koll på honom. Är ni med hur jag... tänker. Så motståndarna lär sig spelarna. Mycket mer, alltså jag blir mer medveten också som motståndare. Okej, den här killen är bra liksom. Så här behöver jag ligga tajtare kontra att jag inte vet vem någon är. När du vet att okej, de har Nahir Besara. Men helt plötsligt har de en till. Förstår ni vad? Mm. Du kommer lägga mer krut på de spelarna. Så att för Hammarby ska bli ett topplag så behöver de en hel del spelare, säger jag. Men jag tror också som en Djukanovic kommer vara bättre nästa år än vad Ludvigsson var förra året. Med tanke på det året och att han kunde knappt ett ord engelska när han kom hit och all den akklimatiseringen och ja, men jag tror att jag som satt där i vintern så sa att det inte i år han ska, alltså så här, förväntningarna jag hade på honom för det här året, det var att han skulle väl komma in någon gång då och då, alltså bara så här, se och lära. Man ser potentialen, men redan nu, det hade inte varit jättekonstigt om han sticker redan i vinter. Med nej, absolut det inte. Han, så jag tror, får vi behålla honom och han en hel försäsong och allt det där, så tror jag absolut att han kommer vara bättre än vad Ludvigsson var förra året under nästa säsong. Där sa han också en väldigt intressant sak. Där du sa, om jag får behålla honom. Ja. Det är ju där som ofta blir med unga spelare. Okej, in och kör och sen när de äter det, okej, nu ska vi köra med de här. Så bara, nej, han är borta. Så, ja, exakt, så, ja. Så det blir ju, det finns ju olika liksom i det här. Det, nu har ju han ett långt kontrakt, vilket är viktigt för Hammarby, men vi säger exempel Erabi. Ett år kvar på kontraktet. Alltså, förstår ni vad, alltså det är ju det här som är det stora problemet. Ja, de kommer ju troligtvis att behöva möblera om mycket i truppen inför nästa år, för Djukanovic kanske inte drar i vinter, men gör han en bra vår, mycket pekar på att han kommer dra i sommar, då har han liksom haft ett år på att bara komma in i truppen, så gör han ett bra halvår, sen drar han. Och framförallt Erabi, måste ju Bayern måste ju ta ett beslut i vinter, alltså antingen förlänger man med Erabi i vinter eller så måste man ju sälja honom i vinter för att ens få pengar för. Men det kan ju inte, Hammarby måste ju gjort allt som går i deras makt och redan försökt förlänga. Såklart. Det måste de ju gjort, annars men nu är det ju... kommer ju, jag skulle säga Bayern sitter i ett bättre förhandlingsläge nu med tanke på skadan och att han måste någonstans återigen bevisa sig för att komma längre, alltså komma till en bättre klubb utomlands. Så jag tror inte han kommer få lika mycket speltid i vår
om man inte förlänger när vi har Gyll och andra som sitter på längre kontrakt där vi ja, kan se en ännu mer potentiell i framtiden än att han ska få spela ut sitt kontrakt och bli såld nästa sommar för en struntsumma vad man kunde kunna få eller skulle kunna få för honom. Så jag tror att det ska mycket till för att han inte förlänger. Ja, vi får se. Jag hoppas det. Det blir intressant. Vi ska återkomma till Bayern. Ja, vi ska ringa nästa samtal och då ska vi ner till Skåneland och ringa Pontus Jansson som vann med 5-0 igår. Han trodde ju 4-0 när matchen var spelad. Lite snurrig i skallen. Svårt att tappa räkningen. Jag vill skicka länge till honom och fråga om han har blivit polisanmäld eller inte efter Josips uttalande här. Ja, Josip är juridisk ombud så Josip sköter allting nu för tiden. Ska man se. Ponne, läget? Tjuva ändå. Det är bra, tack. Hur du själv? Det är lugnt, det är lugnt. 5-0 blev det igår mot Varberg. Mm. Till slut. Ja. Satt den då lite halvsmå långt inne, eller gjorde du inte det? Mm, det var lite krampaktigt ett tag i första. Men nej, känslan var ändå att det skulle komma förr eller senare. Så att, när väl 1-0 kom så kändes det ganska lugnt. Men ja, 5-0 är bra, den tar vi. Ja, det förstår jag verkligen att ni gör. Men hur var liksom... jag satt och kollade på den här matchen och varit nästan lite frustrerad på er. Att säga, hallå, vad hände? Första halvtimmen kändes lite... Jag vet inte, om det, var det underskattning, lite tagna av stundens allvar? Eller hur förklarar man det? Nej, men det är en mix av allting. Alltså, alla vet att vi ska vinna den matchen. Vi måste vinna, vi ska vinna. De har redan åkt ut. De har ingenting att förlora egentligen. De kommer hit. De kan bara komma hit och nästan njuta av att förstöra för oss. Alltså, sen klart ska vi ju vinna och det gjorde vi till slut också. Ju. Men ibland är fotboll så. Det är inte så att det är amatörer vi möter. De kan ju spela fotboll de också. Så att, de gjorde det tufft för, som du sa, första 10-15. Sen så tog vi över. Har vi 10 hörnor i rad i första halvlek och vi trycker på dem och får vi in 1-0 tidigare där så kan det rinna iväg ännu mer. Så att jag känner att jag har kontroll på dem, men de stod bra för man ska få med dem. Hur var det att vara tillbaka då? Du fick ju vara borta på en jävla märklig avstängning där ett par matcher som jag gissar var extremt frustrerande. Hur var det att vara tillbaka på plan? Nej, det var skönt. Det var efterlängtat. En lång månad, så det var skönt att vara tillbaka. Är det liksom, det är så jävla, det var ju en sjuk situation med tanke på att sista matchen du spelade där var det ju många Malmö-supportrar som var så här, hoppas Ponne tar gult så att han inte är varningsbelastad inför sista och så nu kommer du tillbaka, det är 4 matcher kvar men du är fortsatt varningsbelastad. Är det där någonting man tänker på? Är det något som tynger en? Nej, jag hör ju att du gör det ju. Det är tack vare Jossi. Nej, jag är ganska lugn kring det. Alltså, händer det så händer det. Alltså, jag får ju vara smart. Men samtidigt också, jag är inte bättre eller jag är inte större än någon annan. Måste jag rädda laget och ta ett gult kort så får jag göra det ju. Men såklart att man har det lite i åtanke. Men nej, inte mycket mer än så. Det kan andra hålla på och spekulera kring. Ja, då lämnar vi det till Jossi framöver då. Du, det var en jävla inramning igår också. En av era ultrasgrupper firade 20 barre med hyfsad koreografi. Måste ha varit rejäl gåshud. Ja, men jag såg ju en förhandsbild på det. Såklart gjorde Kalmar. Vi missade ju det fetaste av tiffarna, tyckte jag, den overheaden de hade över hela ståplats. Den var riktigt, riktigt fet. Ja, så en shoutout till Supras här nu. 20 år, det är respekt. Jag har ju varit med. Jag har inte varit med så jag var ju nära att vara med. Det känns att jag bildade Supras, men när jag stod på läktaren så stod jag med vissa av dem som senare blev Supras. Så att, ja, det är respekt det de har gjort för oss i 20 år. Jag hoppas att de kan göra det i 20 år till. Den här matchen som ni spelade nu var väl egentligen... Ni har ju ett ganska tufft schema får man ändå säga. Det som återstår med Peking borta. Ni har Häcken och Elfsborg där i sista matchen som återstår. Är det svårt att kliva in inför en match där det är Varberg hemma och som du är inne på, de har redan åkt ur, alla räknar med en seger, alla räknar med stora siffror, det är svårt att liksom koppla på kontra om det är ett lag som liksom alltså, nästa match. Det som är skönt att nu alltså det är mycket så här, en match i veckan så man hinner förbereda sig både mentalt och fysiskt vad som kommer skall, så att det är klart att vi under veckans gång, och nu har det varit landslagsuppehåll också, så det var 2 veckor extra, vi kan förbereda oss för vad för typ av match det kommer att bli. Och ja, händer så i matchen, skulle vi släppa in mål så hade vi varit redo på det, att inte göra en för stor grej av det utan bara fortsätta köra det. Så man kan skapa någon form av ett händelseförlopp på förhand. Så att ja, samma här nu. Från när vi samlas på onsdag så gör vi samma inför matchen mot Norrköping. Så att vi förbereder när vi kommer till den. Och sen
så tar vi det den vägen. Vi tar det match för match. Då har vi sagt till varandra och har det som en liten, ska man säga, slogan inom gruppen, att vi ska inte sväva iväg, utan vi måste ha det fokus på kommande match hela tiden. Så att, och än så länge har vi gjort det bra. På tal om att liksom snacka ihop sig inom gruppen och inom laget och sådär, det någonting som jag noterade från den här Varbergsmatchen var ju att även vid liksom 2-0, 3-0, 4-0, 5-0 så var det inte liksom high five gubbar, bra jobbat, utan det var en jävla glädje i samband med alla målen. Är det någonting som liksom, var det uttalat att grabbar, sprid glädje, sprid positiv energi, eller nu la han på här också på. Tack så mycket. Ha det bra, vi ses. Han gjorde den klassiska, han skulle trycka in och så blev dubbel. Ja, exakt, han är lite strul med tekniken där också. Inte bara vi, nej. Det är sånt som händer. Nu är du tillbaka igen. Sorry, jag tackar för hörluren. Jag hörde din fråga. Nej, men exakt. Alltså, det är klart att vi känns av hela tiden att det är match där vi skulle kunna göra mycket mål om vi fick bra fart på det. Målskillnaden kan bli viktig, det visste vi om, eller det vet vi om. Men också, man ska komma ihåg, så det är en grupp med många nya spelare och många nya personligheter. Vi börjar hitta varandra mer och mer, och det är en genuin glädje, känner jag, bland spelarna. Och sen tillsammans med fansen, och som du sa, de firar 20 år på läktarna och en bra inramning på hemmaplan och så här. Så att, nej, men det var en fin kväll, men det var alltså bara genuin glädje, så att det var inget fejkat i alla fall. Kände du dig extra stolt över något av målen? Men Otto framförallt, alltså Otto är svag för honom. Otrolig spelare, han kommer bli löjligt bra. Också Taha, sa väl någon intervju igår, jag gav han en utskällning utöver dess like innan 2-0-målet. Han tar sekvensen över kanten, jag vet inte vad han sysslar med. Och det fick han höra vid något uppehåll. Och då han räckte upp handen och bad om ursäkt, och sen så efter det så var han ju helt overkligt bra. Så att, fick en liten effekt på Taha där, och sen Ottos mål var otroligt skönt också att se honom få göra det. Du, hur ser planen ut ikväll vid 19.10 då? Nej, ingen aning faktiskt, för att ta hand om barnen. Jag vet inte om det händer något annat. Okej, du ska inte, det finns plats i min kära Gnaget båt ikväll, annars om du är sugen. Idag jobbar vi Gnaget. Visst gör vi det. Fan vad fint att vi någon gång skulle vi mötas. Vi pratade om det innan. Jag tror alltså, man vill ju inte alltså, sätta sig där och plåga sig. Och sen, jag gjorde det någon gång. Jag tror det var mot Halmstad. Jag skulle vara riktigt dålig. Och sen så vinner de ändå. Så blir man bara kastat bort en hel kväll i onödan. Så att, jag får se om jag kollar på det. Slutresultatet kommer man nu att kissa på ett eller annat sätt. Jag kan säga så här, Pony. Jag har hållit på AIK i hela mitt liv. Och allt som oftast blir man besviken. Så att jag råder dig till att skippa göra det ikväll. Du kommer nog bli besviken. Ja. Så någon gång händer det. Exakt. Hoppar direkt. Ja, vi får väl se. Du, Pone, jag gick ju den här tränutbildningen med Ola. Han berömmer Otto jättemycket på träningarna. Han säger att han är otroligt bra. Vad skulle du säga att han bidrar till era spel kontra de andra inne i mittfältarna? Hans sätt att driva med boll, vara halvvänd, men driva mot motståndarna. De andra vi har är lite mer som säger, länkspelare, gillar med kortpassningsspelet. Otto har det här drivet som får i svensk fotboll, tycker jag. Han kan ta sig förbi lagdelar, han kan utmana, han har skottet visar han igår. Och så har han en tuffhet som inte många unga har idag. Han är en riktigt ful jäkel. Det kommer att ta han långt. Plus att han har skinn på näsan, han är väldigt mogen. Han är väldigt tystlåten och så här, men han är, det är en väldigt fin karaktär. Jag är övertygad om att han kommer ta sig långt om han sköter sina grejer rätt. Mm. För att han ska vi vara rädda om. Och en jävla bössa också. Vart fan han hittade den? Den har vi inte sett förut. Ja, exakt. Men jag vet inte, man är inte riktigt beredd på den. Jag stod ju precis bakom och sa, fan skjutet ut det där. Skönt att höra. Det är bra att du vågar. Skönt att höra att det inte bara var jag som blev förvånad då. Även du. Nej, vi var ett par som blev lite irriterade. Men ja, när bollen gick in så får man ge henne. Den där när man har varit med om, bara fan. Och så bara, så mitt i allt. Okej, då kör vi. Det har man gjort så många gånger. Och så viskar man i örat bara, nästa gång passar du. Exakt. Ge den till Nanasi nästa gång, Otto. Men en gång är ingen gång. Men du, fint då. Grattis till 3 poäng och fortsatt allt i egna händer då. Det är inte grattis i guldet som du sa igår, eller? Nej, vi sparar det. Det ska du få ikväll när stora stolta Gnaget plockar 3 poäng mot Elfsborg. Då är det ju klart. Ja, nej, vi får se. Alltså. Hoppas att det lever till sista omgången. Det har varit fett att avgöra på över 90 minuter. Men hade ju varit ett litet antiklimax om du var avstängd då?
Han lägger den på dig konstant. Han släpper den inte. Han lägger den där hela tiden. Jag vill bara påminna. Bättre att missa Häcken borta med andra ord. Det är ju för alla, det är för Ponne och Malmö skull. Så att han kommer på det, så att han inte tar någon onödig för snack. Är du med? Det är det jag försöker undvika här. Jag vill ha Ponne på plan i sista. Du, kör hårt då. Samma gammal. Vi hörs. Forsa Gnaget. Ja, verkligen. Ciao, ciao. Ciao. Klipper ni ut? Vi klipper ut och sparar. Lägger vi i lilla bakfickan och plockar fram vid eventuellt bra tillfälle. Måste ju också betyda mycket för Malmö nu när Oliver Berg har blivit skadad, som liksom har kommit in och blivit en nyckelspelare där fram, att liksom laget ändå kan fortsätta producera. Det måste göra mycket för känslan här nu från tre sista omgångarna, att liksom, ja men Lasse Berg får ändå göra poäng och Vecchia kommer igång och Ali och Nanasi, att liksom, det funkar fortfarande med den ursprungsuppställningen, att Oliver Berg liksom, man klarar sig utan honom också. Man måste göra mycket med självförtroendet nu inför guldstriden här. Ja, så att de skulle spöa Varberg fattade ju alla, men att Nanasi fick göra poäng igen ifrån, alltså hans 1-0-mål som är förlösande, det är ju ifrån Oliver Berg-position. Så att det tror jag betyder en hel jävla del för dem. Det var ju där han var faktiskt som bäst också. Eller hur? Han var ju under en period i år var han ju helt överlägsen, alltså Nanasi. Sen kom Oliver Berg och där måste ju faktiskt vara svidig för många gårdar att han ändå åker till Malmö och blir typ Malmös bästa spelare nästan direkt. Framförallt så. Också nu när det ser ut som det ser ut i Djurgården, så är det ju en spelare som hade gjort stor skillnad nu också i den här hösten. Det är jag säker på. Att så här, sen fick vi ju såklart inte liksom, vi fick inte ut max av honom, men liksom en Oliver Berg på 80-90% i Djurgården hade fortfarande liksom gjort skillnad i det här laget där vi är just nu. Det är jag helt säker på. Och det är jävligt surt att bli av med den spelaren. Men det är också viktigt. Det är därför jag ofta säger i fotboll är det så jäkla viktigt också. Du vet, jag är också jättesnabb. Jag är den mest skyldiga av alla. Att man börjar kritisera spelare tidigt, men det är så jävla viktigt vilken miljö de hamnar i. Hur är spelet? Alltså, hur trivs du i en grupp? Hur kommer du in i helheten liksom, innan? Jag tyckte synd både om Djurgården men även om Oliver Berg, för jag håller honom extremt högt. Och nu, det var ändå glädjande för mig att se att han åker till Malmö ändå från sekundet. Bara boom. Det bevisar, verkligen, han förtjänar det också. Ja, det bevisar ju bara att det, alltså, miljön, spelsättet, hur gruppen accepterar, hur tränarna accepterar dig, hur tränaren vill. Alltså, hur tränaren vill praktisera sin fotboll, hur det är så jävla stor skillnad. För en spelare kan vara ganska dålig i ett lag och så kommer han till ett annat lag där ett system, ett spelsätt passar en extremt bra, så är det en helt annan spelare. Det får vi inte, jag tycker vi är väldigt snabba, inklusive mig själv, jag tar den där flaggan, jag lyfter den. Men det blir, är du med? Och då någonstans så får man ändå ha en viss förståelse för att vissa spel inte bara inte är tillräckligt. Ja, och sen det som också är roligt är att det spelsystem som är att passa liksom hans roll perfekt. Det är också påverkar jättemycket. Det kändes krystat från sekundet att han gick ner och skulle, inte för att hämta hem det, men det var ju också någonting som vi antagonister pratade om när Djurgården värvade Oliver Berg. Så här, men vart ska han spela i det där systemet? Ska han spela nian? Nej, han är inte riktigt den nian som Kim och Tolle brukar använda sig av. Han är heller inte liksom den mittfältaren som de brukar använda sig av, utan han ska ju ha sin ganska fria roll bakom och liksom röra sig över halvstora ytor och vara mellan mittfält och backlinje. Djurgården spelar inte riktigt den typen av fotboll. Nej, exakt. Då skulle han liksom bara gå in och ha en fri roll i Djurgården, då är inte liksom resten av spelarna heller med på det systemet. Så vi skulle kunna ge dem en fri roll bakom Mosa eller vem som helst, men det funkar inte övriga lagets struktur så som det ser ut. Och det ser man ju direkt i Malmö, kommer in första matchen och gör mål och visar sig vara så jävla viktig. Och så här, där får ju också många liksom vara såhär, men vi har levererat till Kalmar. Det var mycket sånt sörj. Liksom. Så det har inte varit i en större klubb. Han kommer till Malmö direkt och levererar och blir en tongivande spelare. Och hade han lämnat Djurgården för, vad vet jag, någon mittenklubb i Polen eller dit nu alltså folk från svenska ligan som är i hans ålder går, då hade ju också snacket varit att han pallade inte stor klubb. Det var ju det man hade sagt då, att så här, det gick bra i Kalmar, men när pressen blev för hård i Djurgården, då pallade han inte. Exakt. Nu visar han ju ändå att han kan stå pallpressen, så att den kan vi ju stryka. Liksom. Vilket jag tycker han förtjänar också. Men sen är det, alltså starten i det hela. Alltså när han kommer till Djurgården, han får inte en jättebra start. Och då blir det ju att i de här större klubbarna, alltså, nu har inte jag spelat i någon större klubb, IFK Göteborg i för sig. Det har jag gjort. Sorry, men nej, inte så. Göteborg för mig är ju en jätte... Ja, det ska jag säga. Det är en utav de fem stora i Sverige. Så är ja, men press utifrån alltihopa. Vad innebär att spela där? Exakt. Och så börjar du dåligt. Och så
hemmasupportrarna i de här större klubbarna är inte Örebro. Liksom. Nordin är bra var 2-5. Det är okej, okay, är de här i Örebro? Mm. Fan, han är bra liksom. När du kommer till de här AIK, Djurgården, Hammarby, IFK Göteborg, så är du kan vara jättebra i 4-5. Och så kommer den här femte och sen så är du på väg, så hör du din jävla soppa, du är så jävla dålig. Alltså, så det är svårt, i de här klubbarna är svårt att spela, måste vara så jävla mentalt stark. Och det vet man inte på förhand. Mm. Och sen var det ju också så här, mycket Oliver Berg kom in, så här, hur pratet var inför säsongen var att så här, nu ska Djurgården liksom etablera sig, vi ska utmana om SM-guldet och vi ska göra det år efter år. Och sen så kommer Oliver Berg in och inte levererar allt. Då får han liksom också någonstans bära hundhuvudet för den här satsningen. Han blir symbolen. Exakt. För det. Och sen så bara kolla hur laget har sett ut efter Oliver Berg lämnade. Det har liksom inte blivit jättestor skillnad helt ärligt. Prestationen på planen har inte liksom varit så här, nu är Oliver Berg borta. Nu kan liksom Djurgården börja spela sin fotboll. För att nu är liksom den här spelaren borta som någonstans kanske andra måste anpassa sig till, så som snacket var. Att så här, det är ingen större skillnad. Det handlar liksom mer om att laget inte har liksom hållit en tillräckligt hög nivå. Nivån finns där, det vet alla. Men det är inte Oliver Bergs fel att vi Djurgården kommer fyra i år. Absolut inte. Rak fråga till er då. Momo Dosonko, BK Häcken, allsvenskans största talang just nu? Kan vara. Nu har han ju börjat hitta målet också. Det var ju det där som har saknats för honom. För han har ju varit bra i många matcher. Men just den här gjort mycket assist också. Ja, men alltså, du vet, den här riktiga slutgrejen har saknats lite från honom. Och nu igår så, vad gjorde han? Tre, va? Tre. Ja. Helt okej. Okay. Ja, det får man lov att säga. Får man stå och lyfta på flaggan och säga. Det är 7 mål, 3 assist den här säsongen i Allsvenskan. Och då har han startat 7 baljer i Allsvenskan. 7 baljer, då har han startat 13 matcher. Hoppat in i 7. Så att, jag menar, det är ganska bra siffror om man är 18 bast. Fantastiskt bra siffror. Eller hur? Vi ska ringa upp honom och gratulera honom till 3 poäng och till hatten. Som det blev hemma mot Norrköping. Säkrad Europaplats också för Häcken. Säkrad Europaplats för Häcken som på torsdag va, ska åka till Norge. Spela mot Molde. Tuff match. Mm. Tuff match får man lov att säga. Har tagit 3 pinnar. Vi har Sonko med oss. Hur är läget? Tjena, det är bra. Hur är det själv? Det är bra. Välkommen till Toto-svenskan. Tackar. Du, grattis till att börja med. För man börjar väl alltid med laget före jaget. Så grattis till 3 poäng. Ja, tack så mycket. Hur var det att kröna det med att göra ett hattrick? Ja, nej, det var en magisk känsla. Det var väl det första man fokuserar på, att komma ut på plan och ta hem 3 poäng. Men att få göra ett hattrick också på det, bara otroligt faktiskt. Vilket av målen håller du som favoritmålet? Ja, jag sa ju igår det sista, eftersom att det gjorde det till ett hattrick. Men nu när jag kollar på det efterhand så kanske det första såg bäst ut från kameravinkeln i alla fall. Ja, jag håller nog också det första faktiskt som det bästa. Men du, vi pratade om, det började ju prata som liksom utlandsklubbar. Det nämns som liksom allsvenskans största talang. Går det att liksom ta in det du håller på med just nu? Hur lätt är det att bara fokusera på att gå ner till träningen när det börjar skrivas och tisslas och tasslas och bli stora rubriker och sådär? Nej, jag tycker det är kul med att få uppmärksamhet. Men det sätter ju en del press på mig. Jag tycker att med hårt jobb så kommer jag nog tackla det ganska bra och sen bara fortsätta jobba på samma sätt som jag gjort genom denna säsongen och utveckla de delar jag behöver. Eftersom att jag fortfarande inte är en komplett fotbollsspelare. Så det är bara att fortsätta jobba hårt och fokusera på min del, inte på plan. Vad skulle du säga att du har utvecklat mest den här säsongen då? För att du har ju sannoliken vuxit in i den. Det har blivit mer och mer speltid, mer och mer förtroende. Nu börjar också poängen trilla in. Vad är det som du har fokuserat mest på? Nej, det har varit mycket att få över det jag har haft i mig. Som jag har haft under ungdomsperioden. Bara få in det i seniorfotbollen samt det taktiska i både försvarsspel och anfallsspel. Hur svårt är det att ta steget för de som inte har gjort det liksom, från juniorfotboll till seniorfotboll? För mig så var det väldigt tufft i början. Det blev ju som ett jobb helt enkelt. Fotbollen gick ut över hela dagen och man blev väldigt trött i början innan man hunnit ställa om kroppen och vänja sig vid träningarna och hur länge man är
på träningsanläggningen och så vidare. Sen ute på planen så var det väl ett stort steg också med tempot, fysiken och allt möjligt egentligen. Så för mig var det väl ganska tufft i början, men det tog inte mig allt för lång tid att komma upp i tempo och kunna prestera ute på planen. Men du, vad skulle du säga om eran säsong hittills då? För att jag menar, ni är ju trots allt i ett gruppspel i Europa. Ni är topp tre, ni har precis säkrat liksom Europaspel nästa säsong. Vad känner man om alltså säsongen som helhet? För att jag gissar att många också var så här, vi ska försvara SM-guldet. Så att det blir aningen svårbedömt kanske, men vad säger du själv? Ja, vi har ju en relativt bra säsong i och med att vi tar oss till gruppspel i Europa och ligger i toppen i Allsvenskan också. Men jag tror de flesta i laget tänker lite som jag, att vi vill gärna ha det guldet precis som förra året. Nu så är det en bit upp till första plats, men vi hoppas väl fortfarande på att kunna ta hem guldet i slutet av året. Och det är det vi strävar efter. Har det varit svårt för er att hantera, för det är första gången Häcken går in och ska hantera liksom gruppspel i Europa kontra allsvenskt spel? Du har ju inte varit på den här nivån jättelänge, så du har inte jättemycket att jämföra med. Men hur har känslan varit just det här med att spela match var tredje, var fjärde dag? Nej, man märker lite på spelarna att det tar ju på kroppen och på musklerna att det är tufft att spela 2-3 matcher i veckan och det påverkar ju en del ute på plan också. Men det är ju en bra upplevelse att gå igenom detta, speciellt för mig i denna tidiga ålder, att vänja mig så tidigt som möjligt och förbereda inför framtiden. På tal om framtiden då, hur ser planerna ut? Vilka drömligor är det du blickar mot? Ja. Jag har alltid varit stort fan av Premier League, men just nu så är mitt fokus fullt på Häcken och slutföra denna säsong på bästa sätt. Och sen får vi se vart det leder. Har vi något favoritlag till och med, eller? Arsenal faktiskt. Arsenal, ja, men där hade du kunnat passa ganska bra. Ja, verkligen. Känner jag. Saka och gubbarna där. Ja, ja, herregud. Alltså, herregud. Du har en del att lära dem. Ja, ja, herregud. Men Sonko, jag har lite frågor kring din säsong då. När säsongen började var det ju liksom ett anfall med Benny, det var Olden Larsen, det var Sadik. Nu är det ett anfall bestående av Chilufya och Amor. Hur upplever du liksom den förändringen i eran offensiv? Är det någon skillnad att liksom spela med Chili framför Benny och sådär utifrån ditt egna perspektiv? Hur du spelar fotboll? Ja, alltså jag ser väl dem som ganska lika spelstilar. Båda väldigt snabba i djupled. Väldigt bra avslut. Så och de är väl bra i speluppbyggnaden också. Så jag ser det ganska likt ute på plan. Och min uppgift är ju densamma, vare sig om jag har Benny eller Chilufya där ute. Känns ändå som att du har hittat ett ganska bra samarbete med Chili. Ja, han är en väldigt snäll kille. Vi har nära plats i omklädningsrummet, så vi pratar väldigt mycket. Så vi får tid att prata med varandra om det taktiska också. Jag tycker det har fungerat bra ute på planen. Du, Molde borta här på torsdag då. Lite av, eller inte så lite, utan en jävla måste-match ifall ni vill fortsätta spela i Europa andra sidan nyår. Vad är liksom skillnaden att spela de här Europa-matcherna kontra Allsvenskan? Ja, de två matcherna vi har spelat hittills i gruppspelet så är det väl det vi är sämst på, gräsplan till att börja med. Sen så har vi också väldigt bra motstånd, Leverkusen och Karabag som vi har mött hittills, som håller ett högt tempo, fysiken på en helt annan nivå och det är utöver det vanliga liksom. Så tufft motstånd väntar alltså i form av Molde. Ni får kolla på vad Djurgården gjorde förra året. Det är bara ringa Harris, han har lite tips. Nej, men jag tror det blir en tuff match ändå.
Ja, det är jag rätt säker på att det kommer bli. Det brukar vara det i Europa League. Du, lycka till. Gnugga på. Tack för att vi fick ringa. Så hoppas vi på Arsenal någon gång i framtiden i alla fall. Ja, tack så mycket. Ha det fint. Lycka det till. Hej. Men jag ska flika in och säga att vi gör Tuttosvenskan i samarbete med MQ igen. Och hösten har ju kommit. Det märker vi alla på kylan. Och då har även höstens alla kollektioner kommit in. Både på mq.se och i alla landets butiker. Det är stilrent avslappnat. Mycket lager på lager som gäller då. Och overshirts och stickade tröjor står lite i fokus. Vi har en rabattkod som är Tutto20. Ger 20% rabatt på samtliga herrvarumärken förutom Shepherd. Gäller från och med idag till 5 november, så passa på att kika in antingen i en fysisk butik eller online. Tack MQ. Är Sonko nästa stora försäljning från Häcken, Nordin? Han och Amane. Jag fick uppgift från Discovery att ta fram de tre stora som jag skulle, med potential som jag tror skulle kunna nå långt. Och så satt jag och skrev på ett papper och så kände jag... Förutom Jona Kusiasare, vilka har vi mer? Ja, det är det. alltså, du vet det här. Förutom den givna. Ja, men du vet, men välj ut tre namn och så börjar du i lagen och så känner du, hur fan ska jag hitta tre namn här liksom? Och så börjar jag ändra på det, vem jag tror får bäst karriär när han väl kommer utomlands. Och så började jag, okej, jag ska vara ärlig och säga, jag la Erabi direkt. Jag la honom etta direkt på grund av, han har redan presterat i Allsvenskan, han gör det jättebra i ett sanning vad jag tycker, Hammarby är inte så jättebra. Han gör det i ett lite sämre lag. Ofta när vi är vana med forwards i Sverige, i Europa är de ju bra på väldigt mycket i många lag. Men i Allsvenskan ser jag oftast, fan han är jättebra felvänd. Eller fan, han är jättebra i djupled. Men den här killen är bra på både och. Han vet vart målet står. Jag är bara... Det kanske är min... Jag vet inte. Det är kanske... Jag är bara, för mig är det en spelare som... Jag är helt övertygad om att han kommer ha en ruggigt bra karriär. Såklart. Sen finns det ju skador. Det finns sådana saker. Men han kommer spela i en jättebra klubb i en topp 5-liga och vara startspelare. För den egenskapen han har, det är inte bara att kunna lära ut. Är med? Vissa, han har ju fysiska egenskaper som är extrema. Sen kan han ju slipa på massa detaljer genom att förstå sina lagkamrater bättre för att han ska kunna göra fler mål för att komma till bättre lite tekniska färdigheter, men sånt absolut kommer. Men det kan du, alltså är du med? Hammarby, hade jag varit i Hammarby, hade jobbat med den jäveln varje dag. Varenda dag, då är det inte det klassiska svenska som jag alltid brukar säga, fan han tränar extra. Jaha, vad tränar han på? 99,9 faller i gymmet. Ta bort den där jäveln från gymmet. Han är ju stor som en björn. Han behöver, är du med? Visa på video saker och ting. De här ytan, okej, när Hammar har bollen. Hur ska jag få dem till Hammar? Hammar är inte Besara. Förstår ni vad jag försöker? Och alla spelare, även om vi vill tro det eller inte, så har alla spelare ett mönster. Saker och ting som de gör oftare än någonting annat. Att han lär sig och ser dig sina lagkamrater lite tidigare. Okej, han driver bollen hit. Han vill ofta hitta den här passningen. Okej, alltså är du med? Var med i dem. Han kommer göra extremt många mer mål. Och det kommer krävas om du ska vara en toppspelare i Europa. Alltså ute sen. Vilket ju, han har alla förutsättningar att bli där. Enligt vad jag tycker. Sen är det Sonko, Bergvall. Du har Nanasi. Du har Otto. Du har Amane. Du har... Alltså det är så många spelare. Du har... Abdi Hakim nu som kommer i AIK. Du har, som du säger, Hanna Kusiasare. Du har men det finns så många spelare som är så här, okej, hur ska jag ranka det här? Och då blev det för mig vem jag tror kommer, om allting går rätt till, kommer slå högst utomlands. Och då har jag valt de tre av någon jävla anledning, men jag valde de tre och jag kunde tagit fem till liksom. Ja, det krillar utav. Och då blir det ju att jag måste välja tre. Och då blev det att jag tog de tre liksom. Men Jävla framtid i alla fall. För han ser rusk ut. Ja, men det, ja, han, det, som jag sagt innan, det är så många som ser rusk ut. Så det är svårt att säga, okej, han, det är ju, nästa år kommer Allsvenskan bli så bortplockad på alla de här unga. Du har Duncan han har ju en spets som är extrem. Och det som är intressant med Häcken är ju att de lyckas ju spela de här spelarna
men också vara i gruppspel i Europa, också i toppen av allsvenskan. I Djurgården pratar vi om att Bergvall är där och Dahl ser fin ut och Bayern har Erabi och Duncan och AIK har Tai Ari och Jona Kusiasare får lite inhopp som 16-åring. Men så ligger vi också där vi ligger. Så att vi lyckas ju inte just nu kombinera att leverera resultat med att spela de unga. Men utan det blir... vad var det jag sa i början? Det var exakt där min grej var i början. Att du behöver ha de här toppspelarna för att de här yngre ska kunna ta steg snabbare och lära sig mycket mer. Så om du kollar på Häckens lag överlag, kolla på de där tre i mitten. Fan, låt mig spela där uppe. Ja, och även backlinjen. Ja, men, alltså, men alltså, förstår ni bara, ge mig den där jävla forwardsplatsen. Jag kommer göra mina mål. Är ni med vad jag... Lugnar alltså, vi oss. Ja, men förstår ni, alltså, de är så jävla bra. Alltså när Häcken, när de där vill spela fotboll. Ibland så vill de ju inte. Men ibland, alltså när de vill spela fotboll, vad fan. Sätt mig som forward, då ska ni se. Liksom, det är bara vänta. Den kommer komma på pannan eller foten förr eller senare. Liksom. Ja, men titta på den omgivningen och det du pratar om. Och titta på Erabi förra året kontra i år. Ja, men vad är det han har gjort som gjort att han har växt jävla mycket år? Det är just, jag skulle säga, beslutsfattandet. Han absolut. Och Besaras samförstånd är helt fantastiskt. Ah, och tänk då, Djukanovic, han har inte heller startat allting och den utvecklingen, och kan han utveckla sitt beslutsfattande nästa år? Ja, men, nej, då kommer vi inte ha kvar honom, för att han har, jag skulle säga att han har en ännu högre höjd än vad Erabi har med, ja, med tanke på den åldern och det han har visat hittills i år. Är det Bayerns två absolut största frågetecken när den här säsongen avslutas? Erabis kontrakt och Marti Cifuentes vara eller icke vara som fortsatt Bayern-tränare? Ja, och jag tror mer på att vi förlänger Erabis kontrakt än att Marti sitter kvar till över nästa år. Vill du ha kvar Marti? Mycket bra fråga. Det var min nästa fråga. Ja, men det har ju varit, alltså de Gurra och Walter som vi har där. Där har det ju varit, Gurra har ju varit väldigt tydlig med att han helst ser en förändring på tränarposten. Jag tror, alltså det vi fick se av Marti förra året med de spelarna, så tycker jag han, det var fantastiskt bra. Och det förarbetet som Milos hade lagt från den sommaren, det var liksom, shit, och med de lirarna. Så att, kan vi spetsa truppen med, ja, men, en 3-4 lirare tillsammans med att de yngre tar de stegen, då tror jag Marti kan göra någonting väldigt roligt nästa år. Men sen ska Marti vilja det också, och det är väl där jag tror det är så här, ja, men, han behöver nog veta att Hjelmberg och company gör jobbet i vinter för att han ska ha den truppen han vill ha för att kunna utveckla Bayern ännu mer. Och det blir, ja, alltså, en till chans med andra ord. Ja, alltså jag tycker att Marti har, och bara se på det han gjorde i år när han gjorde det skiftet i somras, och så som vi spelade mot Twente, det var ju, alltså, det var fantastiskt bra. De, jag ska säga, Twente-matcherna och de 5-6 omgångarna som var runt om, då var ju Bayern väldigt, väldigt bra. Framförallt med de spelarna som vi har i år kontra föregående år. Så att, nej, det behöver inte vara, men Marti måste tro på det, och får han inte den truppen som han vill ha, då tror jag att det är bättre att vi gör en förändring på den posten. Men är du säker på att Hammarby vill ha kvar Marti? Nu när Adrian och de kom in, de håller på att bygga någonting annat. Ja, De vill bygga på ett annorlunda sätt mot vad Hammarby har varit tidigare. De vill ha det mycket mer, alltså, dataorienterat förmodligen. Ja, fast vi har ju hela tiden sagt med processen, jag skulle säga, sen, ja, men sen Larsson. Alltså så här, och sen har det vidareutvecklats. Så jag tror inte det är det nya för Marti att finna sig i det. Däremot tror jag just att spetsen, när vi tappade så mycket spets som vi gjorde till den här säsongen. Jag tror att det är den, och kan vi få in, ja, men, mer spets till nästa säsong, då tror jag han verkligen vill, ja, men, avsluta med flaggan i topp. Men får han inte det, utan att vi fortsätter med att vi ska rulla in de nya, och att nästa år också blir bara så här, ja, men vi går för topp 3 och inte uttala att vi går för guld. Ja, men det är en väldigt stor skillnad i det truppbygget, skulle jag säga. Sen tror jag väl typ att det bara är Malmö som kommer att gå ut och säga att vi går för guld. För att man sätter ju också upp sig själv för arkebusering genom att säga att vi går för guld. Ja, jo, men du ser... Kommer man tvåa då, så kommer det ju finnas folk som säger att, ja, ni misslyckades. Ja, jo, men det blir väldigt stor skillnad, skulle jag säga, på hur vinterfönstret ser ut. Och lyckas vi förlänga med Erabi, ja, men bara det är en tydligt signal vart vi ska nästa år, och att man dessutom plockar in de spetsvärvningarna i vinter som vi behöver för att kunna utmana nästa år. Men det finns ju också, där du ser det sista med Erabi, är ju, det måste ju
som den här klassiska ordet, man måste vara två för att kunna dansa tango liksom. Och det, alltså är de här, så Hammarby kan göra vad, förlåt att jag Sverige, men vad fan de vill. Men vill inte Erabi och det finns bättre grejer utomlands, då kommer det ju inte bli så. Då har ju Hammarby gjort det de kan. Ja. Förstår ni var, vart jag försöker komma? Men tillbaka till Marti. Jag tycker att Marti gjort ett jättebra jobb i år. Om Hammarby skulle vilja byta eller inte byta, för mig spelar ingen roll. Men jag tycker att han har fått oförtjänt mycket kritik av Hammarby supportrar. För med den truppen truppen är egentligen, okej, de kanske ska vara bättre än Kalmar. De kanske ska komma före Kalmar. Men de är inte nära någon av de andra fyra. Nej, det tycker inte jag heller. Nej, så den här kritiken som han har fått är att han har backat hem defensivt nu. Utifrån hur jag ser fotboll, därför att han har haft för dåliga offensiva spelare. Han ville spela på ett typ liknande sätt som han gjorde med dem förra året. Men de här spelarna var inte tillräckligt bra. Förra året så kom de upp, de passade bollen för att de skulle ha jättebra positioner i defensiven när de anfaller, så off i def positionerna. Men nu hann de aldrig ställa upp ens för att någon tappade bollen och så blev det kontring. Och till slut så tycker jag att han gjorde helt rätt, ändra till en femback, tog ut de offensiva spelarna som inte producerade ett piss egentligen, och sen lägg in de här backarna, nu är vi stabila defensivt och så får vi där vi får offensivt. Och jag tycker att han har gjort ett jättebra jobb. Sen förstår jag att många Hammarby supportrar besvikna på att det inte händer någon mer. Alltså är du med? Som igår var Djurgården, Hammarby var jättedåliga igår faktiskt. Men jag förstår att man är besviken. Men då ska du inte, jag tycker inte du ska rikta din besvikelse till Marti i det här fallet. För det är för många bra spelare som har försvunnit och du har lagt in massa ynglingar. Och, som har gjort det väldigt, väldigt bra. Men det är fortfarande många som Besara också var inne på att de har inte allsvensk erfarenhet. Och det kommer ju många spelare från utlandet som varit proffs. Och så kommer de till allsvenska första året. Och de är rent ut sagt skit. För allsvenskan är mycket svårare än vad folk försöker få det till. Ja, och sen så, alltså det folk haft, alltså det du är inne på med Erabi, detsamma gäller ju Marti. Alltså vill Marti vara kvar? Ja, men det är ju också en fråga här. Det är inte bara att Bayern ska bestämma sig för att men vi vill ha kvar Marti. Marti ska ju vilja fortsätta också. Ja, där kan ju han ha gjort det så pass bra med tanke på förra året. Med tanke på resultaten inom citationstecken i år. Så kan han ha gjort det tillräckligt bra för att locka till sig intresse från, vad vet jag, Polen, Danmark. Han har redan gjort det. Ja, alltså, det finns redan precis, intresse. Så att vill han fortsätta? Det är också en fråga som återstår att se. Jag tror att det är mer halvmet samförstånd mellan styrelsen och Marti. Att det här är det vi kommer göra. Vill du vara med och bygga vidare sista året och göra det jobbet? Och är det minsta tvekan där? Nej, men då är det Marti out, absolut. Men jag håller med dig. Jag tycker att han har gjort det jättebra i år med det materialet. Och tittar man på igår när Bayern faktiskt är det bättre laget. Jag tror att det är ungefär 20 minuter i andra. Det de har en period i första också faktiskt där Hammarby är efter Djurgårdens denna tuffa press i början, så har Hammarby en liten period. Jo, men det är då vi ställer om från, alltså från mer defensivt mer mot 4-3-3 och då blir vi bättre. Så det är därför jag tror att vi har en dimension till med Marti nästa år om alla parter vill. Det är väl, men det handlar ju också att det kan bli otroligt ryckigt också. Du vet, man kanske blir av med Oliver Dovin, man blir av med Kurtulus, man blir av med Rabi, man blir av med Djukanovic. Då står man där igen och måste bygga ett nytt lag. Ska man plocka upp unga talanger? Ska vi köpa in från utländska ligor? Ja, med Mikkelsen, vi minns Berisha liksom, som inte klarar av att gå in liksom, och leverera direkt. Liksom. Då kommer det bli ytterligare ett mellanår. Tror jag, väldigt, alltså, det finns en stor risk för det för Bayern nästa år också. Ja. Om de där spelarna försvinner. Och sen tror jag att tappet av Bojanic och Ludvigsson var mycket, mycket större än vad man kunde räkna inte, med. Framförallt Bojanic. Ja, men kan inte han har väl, då, i nästa år har han väl varit utomlands i ett år, eller? Han skulle komma hem efter ett år i Sydkorea, va? Det är två år för skattereglerna. Är det två år? Ja. Är det inte ett år? Jag ska inte svära på det. Jag tror att ett år faktiskt. Jag blir inte förvånad om vi ser Darijan Bojanic. Nej, men han väntar ju såklart. Han kan ju inte komma hem i sommar. Då måste du, ja, så 100%. Det där är ingen över Darijan. En spelare som kommer att ta ännu större plats nästa, Ajay. Han, alltså, nu har han tagit bort sina misstag och han är jätteduktig igår igen. Han kommer också vara en potentiell jättefin försäljning, men också kunna ta den platsen om ponerat Kurtulus sticker i vinter. Ja, men, och sen får vi se hur det blir med Fenger. Men har vi Fenger och Ajay som mittlås nästa år med, då, och vi spelar en 4-3-3, då är jag inte alls lika orolig.
som även fast Kurtulus skulle gå. Vi skiftade till lite blårandigt fokus då i detta derby. Det var ju ett Djurgården som till stora delar var bättre än Bayern. Vad nu det spelar för roll i ett 0-0 derby. Men, kommer till skott på mål liksom. Ja men exakt, alltså, ni sätter en jävla press från början, men det är fortsatt offensiven som inte riktigt klaffar. Verkligen, verkligen. Jag tycker vi gör en supergedigen insats som man kanske inte riktigt sett tidigare i derbyn heller, där vi verkligen liksom sätter defensiven. Jag tycker Bayern kommer ingenstans nästan hela matchen. Jag tror inte ens att de har ett skott på mål, om jag ska vara ärlig. De har inte det. Nej. Nej. Så att jag tycker liksom defensivt ser det superbra ut, och någonstans var det liksom så här, men vi vet hur det har gått i derbyn historiskt, att så här, vi har problem, och att vi kan göra den här helgjutna defensiva insatsen. Jättenöjd, men lika missnöjd jag med framåt, för det var helt... Jag menar, bästa chanserna, det är ju Lukas Bergvall som kommer till bästa chanserna. Han har ju skottet, han har nicken, Mosa gör... Ja, totalt osynlig igår, och man börjar bli lite så här, vad händer där? Sen ja, vad fan tänker man där? För att alltså, nu har det ändå gått, Nordin har sagt det redan i avsnittet, att vi ska inte döma för fort. Men det var, vi minns ju också hur snacket gick, va? Verkligen, när Mosa skulle... kom, att det var Torino som var där, och det var hit och det var dit. Aha, och vilken... kanske nämndes. Ja, och det här är en spelare som är alldeles för hög hylla för allsvenskan egentligen, men det där krutet är blött alltså. Ja, det funkar inte alls. Vi vet att det tar tid att liksom komma in i de här trupperna. Och vi har sett det i Djurgården innan också. Liksom. Vi såg det med Azor och vi har sett det med Kadewere. Det finns en uppsjö av spelare där vi har sett det innan. Men jag tycker igår... Jag vet inte, han har ändå visat att han är ändå så här... Suger, du vet, så här, visar upp sig, vill ha bollen, fördela bollen. Han försvann totalt igår. Var inga dueller, fel i löpningarna. Och så här, han kom ju också in med liksom den pressen att så här, utifrån och även inifrån Djurgården. Nu ska vi köpa in en nia som ska leverera direkt. Och han har gjort två mål hemma mot Degerfors. Och det händer inte alls mycket där framåt. Och sen så har vi Felix Vasen. Han skulle ha startat igår, blir sjuk. Jag tror han hade gjort jättebra, visat upp senaste matcherna också. Att han är en spelare för det här laget som kommer göra skillnad. Hårt slag att liksom, han är borta. Och jag vet inte, det, framåt såg det superuddlöst ut. Och det är ju någonstans målen som ska göras om vi ska gå och vinna de här matcherna. Det är kanske inte liksom kravet att Lukas Bergvall ska gå in och göra de avgörande målen, utan det ska ändå vara på Falenius och Haris och Mosa där framme som inte alls kom in i matchen, tycker jag. Nordin, vad ser du i Mosa Gurbanli? Får jag ta upp den här flaggan igen då? Nej, jag är ledsen. Det känns som... Nej, fyrrekrytering. Där jag ser så... Han funkar egentligen inte i någonting. Vi hör ju att Kim och Tolle har skyddat honom utåt. Han har de bästa avsluten vi har sett. Jag är ledsen, jag ser inte det. Ja, men känns lite för långsam också. Liksom. Kommer inte på de där djupledslöpningarna. Men om du tänker, Mille Skog, igår när han kommer in så tänker oj, vad fan händer nu? Alltså, det hände någonting. Men enda Mille Skog gjorde var bara sprang. Mm. Alltså, det hände ju ingenting där heller. Men det ser oj, nu händer det någonting i Djurgården. Att han springer ju på alla bollar. Han kör... Mosa kommer in, pressar fel, han är helt otajmad, dålig touch. Nej, men jag... Nej. Och Mille Skog ska ju inte heller vara den spelaren nu i Djurgården, att han liksom ska gå in och vara den dominanta spelaren där framme. Det har inte, han har inte kommit in i Djurgården med det ännu, liksom, de kraven. De kommer komma längre fram, men så här, fan, hur avslutar vi den här matchen? Det är liksom Lukas Bergvall får liksom spela vänsterytter, sen blir han högerytter. Vi avslutar med vad fan har vi på topp av Mille Skog, och sen kommer väl Pierre Bengtsson in på, visst kommer han in på vänsterkanten? Eller är det Dahl som går upp? Nej, han kom in istället för, vilka var det som var, Kaib var på sidan också. Pierre, han kommer in, och då, hur fan gör de då? Då flyttar... För Harris går ju ut. Exakt. Och, då, och Falenius går ut, och så kommer Findell och Bengtsson in. Bengtsson kom in, exakt. Hur fan gjorde de dem? Jag måste, är det Bengtsson vänsterytter? Ja, men Mille, du har ju liksom att Lukas Bergvall högerytter. Men Bergvall gick ganska tidigt ut på en kant. Ja, han gick ut på vänsterkanten. Ja, exakt. Han är ganska tidigt. Jag kommer fan inte ihåg hur de gjorde. Jag kommer ihåg att jag reagerade på, okej, nu går han för Kaib också. Bergvall får i alla fall högt betyg. En annan som får högt betyg är ju Marcus Danielsson, ja, som vi ska ringa upp. Som också blir rånad på en straff. Verkligen. Och det känner ju också alla Kim i halvtid. Går ut och säger det till Danielsson, att jag missar den. Den ska vara straff. Sen vet vi ju liksom hur mot vi är mot var och alltihopa. De här misstagen kommer ske. De har skett tidigare. Så att, det är oturligt. Det är oturligt. Nu har vi med oss Mackan Danielsson. Välkommen till Toto-svenskan. Tack så mycket. Hur är läget så här dagen efter derbyt? Det är bra tycker jag. Träna på morgonen och
Nu har man landat hemma i soffan, så det är väl rätt så bra, även om det finns en viss besvikelse att vi inte vann igår. Det förstår jag. Vi sitter då med oss bland annat Freddy Arnesson, Djurgårdsreporter här, som är lite tudelad. Å ena sidan jävligt nöjd med liksom försvarsspelet igår och liksom attityden till matchen, och ni har inte ett skott på mål emot er och sådär, men att ni inte får till offensiven. Som mittback kan man ändå vara liksom nöjd med sin egen insats och sina backkollegers insats när försvaret ser så pass bra ut? Nej, men det är väl alltid skönt att hålla nollan, såklart. Nu var det tredje matchen i rad vi gjorde det liksom. Sen finns det ju alltid en önskan om att vi ska vara bättre framåt liksom. Sen är det också som liksom, det är inte bara vi där bak som gör jobbet. Nu blev det väldigt vi stod mest och väntade på att Hammarby skulle sätta igång bollen, och det är de längst fram som liksom börjar försvarsspelet, och det gjorde de ju fantastiskt, vilket underlättar för oss tillbaka. Du, vad känner du kring offensiven då? För vi sitter här och diskuterar och grubblar på vad det är som inte riktigt klaffar. Vad känner ni själva är anledningen till att ni inte får till det framåt? Nej, det finns väl olika delar i det, såklart. Det är väl kanske en grej är väl att vi för ofta väljer det enkla alternativet att spela bollen till ytor där det inte blir så farligt. Vi hamnar ofta ute på kanterna ute och kanske inte slår in bollen i boxen tillräckligt ofta. Så det är väl kanske det. En spelare som diskuteras såklart och som värvades som liksom lite av en prestigevärvning är ju Moussa Gurbanli. Vi som bara ser matcherna och inte ser träningarna. Du ser ju honom dagligen liksom. Vad säger du om honom? Det pratas ju om att han har otroliga avslut och sånt, men han kommer ju inte till så mycket lägen när det väl är match. Nej, men precis. Jag ser honom varje dag liksom, och det finns ju verkligen någonting där. Han har kvalitet i sina avslut. Sen kan man väl kanske se på honom att han är lite frustrerad att han inte har gjort fler mål och kanske söker sig till lite där han kan få bollen, eftersom våra nia är ju inte jätteinvolverade i spelet liksom, så han kanske blir lite frustrerad och rör sig ut mot ytor där han kan få bollen, men kanske lite svårare att göra mål. Du, om man zoomar ut lite grann ifrån det här derbyt, så pratades ju Djurgården som kanske den stora utmanaren till Malmö den här säsongen, och hos vissa till och med guldfavorit. Vi har tre matcher kvar utav säsongen, men ni har ju hamnat i en position där det är väldigt långt upp till tredjeplatsen. Det är en liten bit ner till femteplatsen. Liksom, ska man säga att den här säsongen är ett misslyckande, eller med tanke på förväntningarna inför, eller hur känner ni själva? Nej, vi är absolut inte nöjda med hur säsongen har blivit och hur den ser ut. Liksom att vi knappt har någonting att spela för här i slutet. Så det är klart att både vi som lag hade ju mycket högre förväntningar och även våra supportrar. Så det är väl självklart en besvikelse att vi inte är med och slåss om guldet. Och det har vi väl egentligen inte varit liksom, alls den här säsongen. Går det att sätta fingret på anledningarna till det? Jag menar, du har ju varit i Djurgården och vunnit guld. Du har haft de här två tränarna, så att du vet ju hur liksom allt funkar när allting stämmer och man går och vinner. Vad är liksom skillnaderna nu kontra då? Oj, nej, men alltså Kim och Tolle har ju liksom, de kör ju ungefär på samma sätt som de första åren jag hade dem, och det är liksom i själva spelet så är det inga jättestora skillnader. Det är liksom vissa säsonger så klaffar allting. När vi vann guldet där 2019 så klaffade det verkligen allting och allt kändes som det studsade med oss liksom. I år är det väl en säsong som det inte gör det. Förra året var ju en fantastisk säsong både med Europaspel och vi var med långt in på hösten i guldracet, så det är liksom jättesvårt att peka på något speciellt liksom, men det är ofta små grejer som avgör. Tråkigt svar, men det
ibland går det med laget, men ofta så försvinner man ju de små detaljerna också. Har det varit ett, förstå frågan rätt här, men har det varit ett, du har suttit i karantän i Kina väldigt länge, då är ju allting frid och fröjd jämfört med det, men har det varit ett turbulent år med tanke på det har varit ganska stor spelarrotation och det har stundtals till och med varit mycket liksom snack i media där det har blivit, jag ska inte säga pajkastning, men det har varit situationer som har uppstått som kanske kan påverka en harmoni i ett lag och sånt. Kan det vara en anledning till att det inte har gått så som ni hoppades? Nej, det tror jag inte. Jag tycker inte det har stormat så jättemycket. Det fanns ju en situation under klubben under förra hösten som blev rätt uppmärksammad, och det påverkade oss inte nämnvärt då. Liksom. Så det är väl inget som man kan skylla på det här året. Vi har inte varit tillräckligt bra helt enkelt för att vara med där uppe i toppen. Och det är väl, vi har varierat alldeles för mycket i våra prestationer. Det är väl, prata om Kim och Tolle, liksom deras sätt att spela, det är ofta synonymt med att hålla en väldigt hög lägsta nivå. I år har vi tyvärr haft en för låg lägsta nivå. Liksom. Vi har haft matcher där vi har väl tre matcher där vi har släppt in fyra mål. Liksom, och då, till exempel, och gjort några riktigt dåliga insatser i vår derbyt mot Hammarby och höstderbyt här mot AIK. Liksom. Så det är det. Ja, men Stoffe var lite inne på det också. Hur upplever du liksom egen del den här säsongen? Liksom? Du börjar säsongen med Gracia som mittbackskompanjon, sen blir det Lövgren, sen blir det Rune Larsson. Hur mycket påverkar det dig och defensiven liksom, när det blir så hackigt? Nej, inget speciellt tycker jag. Jag bara, för min egen del så känner jag att jag har haft en stigande form hela året, och det spelar egentligen ingen roll vem jag spelar med. Liksom. Jag har väl egentligen första gången i år på över 3-4 år liksom, som jag haft en kunnat bygga upp mig från scratch och inte haft de här avbrotten som jag hade under åren i Kina och även under förra året där jag kom in under sommaren och egentligen bara spela matcher och inte tränade. Du, tillbaks till derbyt. Vi hade Nahir Besara här med oss tidigare i programmet och jag ställde frågan om, och detsamma gäller ju dig, du har ju spelat många derby nu för Djurgården, och vi pratade i fredags om att det här derbyt kändes, ja, men det är så här aningen avslaget jämfört med hur derbyn brukar vara. Det brukar alltid vara något lag som spelar för guld och något lag för Europaplats och något lag kanske håller på att åka ur något år, vad vet jag. Men det här derbyt kändes lite på förhand som att det var lite så här, det fanns inte den där riktiga glöden. Kände man av det som spelare också, att det inte var som det kanske brukar vara? Nej, men lite så kanske. Det var ju ingen sprudlande match. Jag såg om den själv igår när jag kom hem, och det var väl inte högt underhållningsvärde, så det var väl jag kan väl hålla med om det. Sen är det alltid väldigt kul, och liksom derbyna är fantastiska. Det är en otrolig känsla att spela dem varje gång, så det är någonting extra. Så, men nej, absolut. Så kanske det var något, det lilla sista som saknades. Vi pratar mycket om ert försvarsspel, att du har bytt kompanjon ganska mycket bredvid dig med Lövgren, Gracia och nu Nuno Larsson. Men under hela året jag tycker att det har funkat jättebra. Även om du kollar statistiskt så har ni bara 13 eller 14 nollor i år. Det är något sånt här. Hålla nollor. Ja, 13. Ja, 13 nollor. Så det är väl bra liksom. Sen som jag sa så har vi haft några matcher där vi har släppt in alldeles för många mål liksom, och då det, vad har vi släppt in? 29 mål totalt tror jag. Så det, men absolut, så sätter vi hela säsongen så är ju liksom, vi släpper till generellt sett väldigt lite målchanser emot oss. Men som sagt, det är väl de här lägsta, vi har haft för låg lägsta nivå i ett visst antal matcher, och det är det som gör att vi inte är med i det absoluta toppen. Nej, utifrån, nej, så som jag ser fotboll så är absolut, ni åker på några kontringar hemma mot Halmstad det här där ni kanske har släppt in mål, men offensiva lag åker ju på någon kontring här och där, det är ju så det är. Men jag tänker, ert stora problem enligt mig har ju varit ert offensiva spel. Ni, alltså, jag tycker inte att ni har hittat det här som ni Djurgården, man är van att se i Djurgården, just med de här inspelen där folk, alltså det bara flyger in folk i boxen och de här. Kan du lägga fingret på vad du tycker har brustit det där, förutom att, som du sa innan, att ni väljer det enkla beslutet och sådär. Men har du någonting, någon större, förstår du hur jag tänker?
Nej, det är jättesvårt att svara på. Det är väl liksom, vi har haft många matcher där vi skapar väldigt mycket chanser. Som, ja, igår hade vi många bra chanser, men vi får liksom inte dit bollarna. Det är ju, det är jag och Hampus som har gjort 4 mål var, och vi leder vår interna skytteliga. Mm. Då går det liksom inte att vinna. Just min poäng. Det är väldigt svårt i alla fall. Men du, jag måste fråga om straffsituationen också, som ju är en straff, och vi får ju höra i efterhand att Alakim går till dig i paus och berättar att jo, men det skulle varit straff. Kan det nästan vara, alltså hur är det att få den infon under match så att säga? Det är en halvlek kvar att spela. Hade man hellre sluppit få den infon, eller kan det vara skönt att Alakim kommer och berättar att jo, men fan, du hade rätt, det var hans, jag missade. Jag tycker det är stort av honom att komma fram och erkänna att han gjort ett misstag. Man gillar som spelare att när man kan ha en kommunikation med domare, där är Mohammed en av de bästa som man kan, han är en av de som man kan prata mest med, och han respekterar vad jag känner och vad andra spelare känner liksom. Så finns det domare som det absolut inte går att prata med, och då, där blir det ju en större frustration. Sen ville jag ha straff igår liksom, men man kan acceptera lite grann i alla fall om han ändå kan erkänna att han gjort fel. Vad är det som, om man får fråga det, vad försiggår i Mackan Danielssons huvud när bollen tar på handen och du märker att han kommer inte blåsa? Vad tänker man? Men det blir ju, man skriker ju och viftar med armarna liksom, för det är ju, jag känner ju att jag kommer nicka den bollen, och sen så helt plötsligt så nickar jag inte den bollen, så det blir ju, det blir en stor frustration. Sen blir bollen kvar i offensivt straffområde. Jag tror vi kan ta in bollen igen liksom. Så då blir det att man ändå släpper det. Men, ja, jag sprang några extra meter för att springa förbi honom på vägen hem i alla fall, för att påpeka det. Så kanske man kan få en fördel senare i matchen. Nu har ju jag sannoliken inte varit på din nivå och hållit på. Men jag har på min nivå också blivit rånad på en del domslut. Och jag minns ju hur jag var som spelare. Att jag kunde ju springa i 10 minuter, 15 minuter, kanske resten av matchen. Och fortsätta vara fly förbannad på att jag blev rånad på ett visst domslut. Som eventuellt hade kunnat vara avgörande. Hur är det i ett derby att veta om att jag blev nyss rånad på en straff? Går det att bara släppa och spela vidare, eller springer man runt i 5-10 minuter och är svinlack? Nej, alltså jag släppte det direkt faktiskt när jag inte fick någon respons av honom liksom på planen, och då går det liksom inte att springa runt och grubbla på det eller vara arg på det liksom. Det gäller bara släppa och försöka ha fokus på nästa situation. Det är så jag funkar i alla fall. Där har vi kanske svaret på varför du gör det du gör och jag gör det jag gör. Freddy. Marcus, utöver din helgjutna insats så pratades det mycket om Lukas Bergvall, som jag tycker har kommit igång ordentligt fint nu i Djurgården senaste tiden. Vi har ju 2 fina insatser inför U21-uppehållet, så gör han det bra där också. Hur är det att spela med en sån stor talang han är? Liksom? För det är väldigt sällan jag kan tänka mig att man får uppleva liksom den typen av spelare att få spela med. Nej, men Lukas är ju fantastiskt duktig. Han kommer bli en otroligt bra fotbollsspelare. Han visar ju redan nu liksom att han har en sjuk hög högsta nivå liksom, och visade verkligen igår tycker jag, och har gjort det tidigare under säsongen också. Sen fick han väl en skada här under slutet av sommaren som gjorde att det blev ett litet hack i kurvan liksom, men han visar att han ska ha mycket speltid här de sista 3 matcherna, och han kan ju göra saker med bollen som i stort sett ingen annan i vårt lag kan göra. Han, även om han inte är jättesnabb eller sådär, men så har han liksom styrkan och liksom bara kunna flytta bollen och täcka bollen och lite kroppsvinter, så tar han sig förbi spelare ändå. Det måste också vara imponerande liksom med en 17-åring också som är så pass mogen. Liksom. Många hade nog svävat iväg, även fast han gör en otrolig insats, så han är också väldigt självkritisk efter matchen också. Att han tycker han ska göra målet på nicken, han har ett bra skott också. Där är han, känns han också väldigt, väldigt mogen för sin ålder. Jo, men verkligen, det har man ju sett från första dagen han kom in på Kaknäs och tränade med oss. Liksom, att det, han tränar stenhårt varje dag och vill alltid bli bättre och se. Liksom, han vill ta hjälp av oss andra äldre spelare i laget med tips och sådär, och han är väldigt mottaglig mot att ta emot dem. Sen en av hans andra styrkor är att han ber inte om ursäkt för sig, varken på träningsplan eller på match. Liksom. Han går in och smäller på och liksom visar att han är där för att bidra.
Du, Mackan, innan vi släpper dig så måste jag fråga om de tre sista matcherna. Det är Brommapojkarna, det är Sirius och det är Kalmar. Hetare fotbollsmatcher, hetare motstånd finns att spela. Du som är lite mer äldre, lite mer rutinerad och som du är inne på att så här, ni befinner er i ett läge i tabellen där det kanske inte finns så där svin mycket kvar att liksom motivera sig för. Är det svårt att koppla på när det är de här tre matcherna som återstår? Jag menar, det är inte Malmö borta eller till derby eller någonting, då kommer det lite av sig själv. Men när det är den här typen av motstånd, ni är där ni är, det blev inte som ni hade tänkt, för er som är äldre, är det svårt att koppla på? Nej, det tycker jag inte. Det är fortfarande väldigt, väldigt kul att spela matcher och det är det roligaste man gör varje vecka liksom. Så det kommer inte bli några problem. På Grimsta kommer vi förmodligen ha mycket support där med oss som kommer vara där, så det kommer kännas som en hemmamatch. Och sen har vi Sirius hemma, sista hemmamatchen för året, och då lär det förmodligen bli samma. Och det hade varit väldigt skönt att ha fjärdeplatsen säkrad innan vi åker ner till Kalmar, för de är väl inte jättenära oss, men ändå möjligt att de kan ta sig förbi oss. Ja, framförallt så håller vi tummarna för er mot BP och Sirius. Viktiga matcher. Då taggar du igång gubbarna ordentligt. Se till att ta tre poäng där. Du, tack för att vi fick ringa. Ha det fint. Ja. Ha det bra. Ja, ha det bra. Tja. Jag ska flika in och dela med mig av ett viktigt meddelande till allmänheten. Det är att vi är sponsrade av EA. Och som ni alla vet just nu så finns ju FC24 ute i butik. Och det är ju då världens största och bästa fotbollsspel under ett nytt namn helt enkelt. Helt ny nivå vad gäller teknologin, spelmotorn och så vidare. Och hur verkligt spelet känns. Jag fick bittert erfara att Freddy fortsatt är herre på teppan förra veckan när du klev in och visade eller vad skåpet ska stå i. Så jävla mycket gidder här på Totosvenskan Live. Måste hetsa igång det lite, men sen kommer du visar upp det snabbt. Men jag ska fortsätta öva. Jag tycker ni där hemma ska göra det också om ni inte har hunnit köpa, om ni har hunnit köpa er kopia. Annars så tycker jag ni knallar bort och gör det. Tack till EA. Hörrni, låt oss prata om derbyt ur lite andra synvinklar, nämligen supportermässigt. Det var ju inte en svensk, inte heller en norsk, inte heller en dansk, utan en finsk polis som var ute inför derbyt och sa hoppas att det händer grejer här, för att nu ska vi träna. Ni som var på plats då, Nordin, du var ju också där och fick en jävla syn när du kom till Tele2 Arena. Ja, det var så jävla märkligt alltså. Att man åker förbi så har man ju van, alltså fotbollsmatcher i Sverige, kommer med bilen liksom, ser man ju typ nu hur många det än var, så ser man med automatvapen, vad fan är det här? Det var det, min första tanke, vad fan har jag kommit liksom? Så det var, nej, det var, jag tycker sånt, jag blir alltså, med allt det här som har hänt, vi behöver inte gå in på det, men jag är extremt känslig för sånt där, jag tycker att det är jobbigt personligen liksom, och så ser jag det där bara, vad fan händer liksom? Så det var, jag fattar inte vad grejen var. Det måste ju vara att på grund av det här terrorhotet vi har i Sverige, att de, men det är ändå alltså så jävla konstig känsla liksom, att se svensk polis med automatvapen. Jag har aldrig sett det förut. Ja, och att finsk polis går in och liksom nästan hoppas att fan, men den är ju, men det där kan det, alltså, nu vill jag inte, säger han en sån sak, då kan du inte vara polis. Jag är ledsen. Nej, du det kan det, inte vara polis. Och framförallt så är det så märkligt att det kom liksom inte. Det borde ju varit högsta prioritet att svensk polis ganska snabbt gick ut och liksom sa att nej. Det hoppas vi verkligen inte. Men för er som kom från olika supporterhåll, hur upplevde ni derbyt utifrån, från läktarplats, från innan, från området? Nej, det var ju sjukt när man kom till arenan, som Nordin säger liksom, och sen ser man finska polisen liksom med full mundering liksom, det är benskydd och det är axelskydd och det är huvudskydd och det är fan allt möjligt, och så svenska polisen där bakom, och då undrar man så här, vad är det för direktiv, och finska polisen också fått gå in i svenska befogenheter liksom, vad innebär det? Sen var det ju så här, jag upplevde att det var väldigt lugnt runt omkring området när jag kom, att det var liksom ingen hets, och det är också någonstans den liksom visionen och bilden som polisen måste prata om inför, att så här, vi löser allt med dialog inför derbyn. Vi har pratat med liksom Mats Jonsson som är säkerhetschef för Djurgården, som också går ut och är jättekritisk till de här uttalanden innan, och sen blir det ju, vad jag fick uppleva och se runt omkring arenan, så var det ju toklugnt, och det måste ju vara visionen. Visionen kan inte vara att fan, hoppas det blir bråk, så ska vi få testa lite nya modeller här inför derbyt. Det är därför ni är och tränar på polishögskolor etc. För att de där modellerna ska sitta, inte för att det ska sitta i verkligheten. Så, och där tror jag också många kände att så här, nu ska vi fan bevisa till polisen
fansen att så här, ni kommer inte få testa några jävla modeller runt omkring arenan idag. Men nu när du pratar om Djurgårdens säkerhetschef, så hade vi igår innan matchen, vi har ju ofta en säkerhetsgenomgång, och så kom han ju berätta, då var det, de hade tagit bort mot hur det varit innan, så fick de ju stå vid insläppen, norska eller om det var danska polisen, och där hade vi blivit en jäkla massa idder med dem innan. Nu fick finska polisen inte göra det, utan de fick stå inne vid Hammarbyklacken. Fick de stå och hålla koll på så att ni skötte er. Så tror jag att det var, nu ska jag inte säga 100%. Alltså när själva matchen var igång. Exakt, men ja, de fick inte vara med vid insläpp, och de fick inte sköta den delen så som det varit innan. Och då blev det en jävla massa strul. Jag tror det var norska, och det verkar ju ganska dumt att låta norsk polis stå i fronten om det blir kurr, och så ska man lösa det med dialog, och så kommer det några lirare som kanske är, ja men, tvåsiffrigt antal bärs in, och så börjar någon snacka norska. Alltså du kanske ska ha en som har bra retorik som kan göra sig förstådd vid en sån situation, istället för att folk står och skriker, vad fan säger du? Jag fattar inte vad du säger till varandra. Så bara den modellen var ju liksom dömd och misslyckas. Nej, men de hade, svensk polis hade faktiskt de som är ansvariga för när de här hände. Då tror jag att de tog bort dem på grund av det här uttalandet. Nej, men att de tog bort dem från att vara synliga just i de fallen vid insläpp och vara runt supportrar. Och de enda de skulle vara bara typ var runt Hammarby om det skulle ske någonting. Alltså... Men du, jag såg inga finska poliser. Bara, jag såg på nedre igår och jag såg inga finska. Däremot så var det många svenska poliser på insidan vid, alltså, vid kioskerna och det. Och det brukar ju inte alltid vara, förutom när det är kurr. Liksom. Då kommer de snabbt in. Men det var betydligt mer poliser. Sen så var det lite kurr, typ en timme innan matchstart så började det hagla grejer där uppifrån mot våran entré där vi, men det var fem minuter, sen så var det borta, sen så var det väldigt lugnt, ja, men så på det stora hela ett ganska lugnt derby. Ja, men verkligen. Både på och utanför planen. Ja, ja, men var... fet Bajenkorre får man säga, tre olika steg där man hyllade matchtröjan. Ja, det var skithäftigt att se efterhand när man, ja, och få se den trestegsraketen. Det var två brukar man kunna se. Tre, ja, är avancerat. Ja, nej, det var sjukt bra. Återigen, fan, de gör ett grymt bra jobb. Inte bara bajare. Där måste vi ändå, där fortsätt bidra till det där. Jag kan komma till det. Djurgårdens, ja, också grym. Klassisk, ja, kaos-tifo. Ja, verkligen. Och där såg man ju många på Twitter liksom under matchen, undrar vad fan det händer. Om man aldrig sett ett kaos-tifo innan. Liksom. Det är klart att vi har blivit bortskämda med alla feta overheads liksom, och alltihopa. Men det här var ju också någonstans back to the roots och var jävligt fett faktiskt. Och sen så efter det, tyst minut. Folk kan inte hålla käften på läktaren. Ja. Man blir så otroligt besviken att man ska använda en tyst minut för två svenskar som har gått bort i ett terrorattentat nere i Bryssel, och så ska man stå och prata egna politiska budskap på läktaren som inte har någonting med det där att göra. Som tur var togs det hand om, personerna åkte ut vad jag har hört, att så här, de fick inte vara kvar på läktaren, men det är förkastligt att använda en tyst minut för liksom, de här två personerna som gick bort, Patrik och Kent, för den typen av budskap. Det är under all jävla kritik, tycker jag. Det håller jag med om. Jag håller med om det. Men någonstans så måste man också börja, hur många, vad var det, 28 000? 24. Okej, men det var 24, det var 1000 färre än vad det var på AIK Mjällby. Ja, men det var ju sålda innan. Men där, då vill jag istället, jag håller med allt du säger, Freddy, men någonstans så måste vi också berömma resterande, ja, för det var fan om helt jävla knäpptyst. Verkligen. Alltså, jag stod ju på den där hyllan och bara, fy fan, alltså det var helt, bara, Det var häftigt i ett derby, ja, att alla kan vara så tysta, men att en person ska gå och förstöra allt, ja, men det är ju, det finns ju åsner vart du än går. Det, tyvärr men, så är det så. Tyvärr, ja, tyvärr. Det är sen, så världen ser ut. Det är bara... Vårat halvtidstifo med den överblicken man fick tack vare er sändning också på Discovery när de åkte upp med drönaren, måste det vara. Det blinktifot var fan mycket bra. Ja, det är grymt alltså. Det var vackert. Helvete, ja, vilken tjock rök det blev också. Det gav sig inte. Det har varit lite fördröjning där på andra halvlek. Ja, och den blev så jävla fördröjd. Det var som att den först åkte upp och sen kom ner. Ja, det tog ju typ 5-10 minuter för att komma ner. Men Nordin, du sa det innan vi gick in här i sändning, tror jag. Du har inte spelat för någon av Stockholmsklubbarna. Nej. Men först nu när du har börjat jobba för Discovery och få se de här matcherna från liksom första parkett och stå nere vid sidlinjen, då har du börjat förstå hur stora matcher det är. Ja, det är helt... Nu har jag ändå spelat så jäkla många år i Allsvenskan. Och jag var absolut spelade IFK Göteborg och AIK i IFK Göteborg på den tiden när jag spelade där. Det var ju den tuffa matchen. Alltså hatmatchen. Liksom. Mm. Det var ju den... Men när man har börjat jobba med det så har man börjat förstå... Alltså,
fan vad de här matcherna är coola alltså. Mm. Alltså, jag säger att det är många, det finns jättemånga som säger att det är och derbyn är farliga. Jag var uppe med min son på, först var det ett derby, AIK i vintras, Hammarby AIK, sen var jag faktiskt också på Malmö Djurgården i den här svenska cupen som var, min son älskar det liksom. Och jag som person älskar sådana där saker. Och det här som vi har i Sverige just, så länge folk sköter sig, det här med tifo-grejer, jag tycker det är grymt alltså. Jag som jobbar med det får en kick av det. För jag tycker det är grym supporterkultur liksom. Men sen har vi ju såklart några idioter, även om det var en plastmugg i en match där folk försökte sluta kasta in saker. Ja, vad fan är ditt problem? Ska jag, om jag står ute på stan och kastar jag någon på dig? Är du störd? Alltså det, min grej är ju så liksom. Jag håller med dig. Sluta kasta in grejer, gör alla de här grejerna som gör, för det höjer ju den produkten vi har. Och där har vi också en kultur som har börjat byggas också, att folk tar tag i det också på läktarna. Ja. Vet, ser man någon som kastar in någonting som förstör, lite som det var med knallskott innan pandemin, liksom, att så här, det får inte ske, samma sak nu med att kasta in grejer, att folk agerar på läktarna. Det är, också, där, när folk så, det, är det vi måste komma, istället för att hoppa på mig på Twitter som att jag gör någon stor grej av det. Jag vill inte göra någon stor grej av det. Men istället, lägg din energi på att ta bort den jävel som kastar in, även om det nu är ett plastglas, vilket absolut inte är någon fara. Men det är fortfarande, ska jag stå och kasta plastglas på dig ute på en krog? Eller? Det gör man ju inte. Ja, folk kommer här och kasta glas på oss. Nej, men det gör man ju inte. Ja, men det handlar inte om det är ett plastglas. Det ska inte in. Ingenting ska in. Ingenting ska in. Sen om det är plastglas eller en glas. Nej, och så här, det där finns bara ett sätt att lösa. Och det är genom egen... Alltså det löser vi genom egna leden. Och jag tror som Nordin är inne på att ett problem blir när... Säg att det är AIK-are som kastar in fan vet jag, någon jävla sån här tifo-rulle som träffar, snuddar domaren och så blir det avbrott. Om alla AIK-are genuint då går på typ domaren, att fan vad larvig du är. Exakt. Då riktar man ju fokus på fel på sak. Fel sak, ja. Om allt fokus istället hade gått åt till att alla supportar var så här, sluta kasta in grejer, då kommer ju det sprida sig och då kommer det försvinna. Det är den retoriken vi måste ha. Sen kan inte alla 24 000 gå och leta efter personen som kastade glaset. Så funkar det inte, men alltså, vi måste se till att städa bort det där själva. Ja, det kommer det inifrån. Exakt så är det. Och också där... Det som har blivit nu på senare tid, det är att svensk supporterkultur har ändå jävligt mycket röster emot sig. Exakt. Vi behöver inte fler. Vi behöver inte fler såna där. Utan för såna små grejer också. Nej, men det är så helt, och så blir det så här, hur fan kan jag avbryta matchen? Men vem fan är jag eller någon av oss här och bedöma om han känner sig osäker eller inte? Alltså, om han känner något hot. Det kan jag aldrig avgöra. Nej, nej. Vi måste gå på människors känslor istället. Gör det ni gör så jävla bra. Fortsätt med alla de här tifo-grejerna. Jag älskar när det är bengalbränningar, när det är ihop. Jag älskar ju sånt. Jag tycker om det. Det tycker alla om. Men sluta med den andra skiten. För det till slut kommer det bli att den här villkorslappan kommer komma alltså på tal igen. Liksom. Och då är det ingen av oss som vill det. Liksom. Och sen kommer det ju tyvärr vara incidenter varje år. Men nu kollar vi avslutningen. Sista derbyna har varit väldigt lugna liksom på läktarna. Sen så vad som händer utanför, det är utanför ens kontroll. Men det som hänt inne på arenorna har varit väldigt bra, välordnade derbyn nu senaste tiden. Det var Djurgården-AIK liksom senast. Men det kommer ske. Det är folks engagemang. Vi kan inte hålla på med cherry picking. Men i det här liksom, kulturen och alltihopa, så finns det de grejerna. Det kommer ske. Det finns ju grejer som vi ganska lätt kan städa undan. Verkligen. Det borde vi verkligen lägga fokus verkligen på. Så. Men som spelare då, Nordin, vi har ju absolut inte någon av oss andra här inne varit på den här nivån. Hur stor skillnad är det mentalt, tror du, att spela den här typen av matcher kontra en vanlig match i serielunken? Jättestor. Tror jag. Och hur imponerad är du då över en sån som Lukas Bergvall som kliver in 17 bast och typ är Djurgårdens bästa spelare i en sån här match? Jätte. Jag hade ett uttalande igår i tv där jag sa att, nu kommer jag inte ihåg exakt vad jag sa, för ofta du ser så jävla mycket och så rep innan. Ah, alltså, ja. Efter sändningen så står jag, kommer inte ihåg vad jag sa. Jo, jag sa det. Nej, du sa det där innan. Alltså jag vet inte. Men det jag försökte säga igår är att som 17 år i en sån där match, ändå ett derby där jag har sett många äldre spelare få bajs i brallan. Och gå in och göra den är ju för mig så jävla imponerande. Jag tycker att han gör en mycket bättre match igår än vad alla sa innan var mot Häcken. Alltså där alla höjde honom. Jag tycker att han gör en bättre match igår. Sen när jag säger han gör en av de bästa insatserna som en ung spelare har gjort. Absolut, men det finns, vi ska inte glömma, det finns Hugo, Malmö som har gjort de stora matcherna. Vi har
AIKs Alexander Isak som gör två mål i ett derby på sin 17-årsdag. Men fortfarande så tycker jag att det här är en av de bättre prestationer jag har sett av en 17-åring göra i en sån här stor match. Och där står jag stadigt. Och där man tänker liksom rent alltså tekniskt och sådär, så har vi alla sett att så här, det här är en enorm talang det, och han är så duktig. Här. Och är det det som gör att du tror då, alltså, var det där ett bevis på att okej, den här killen kommer verkligen gå långt för att jag, han har skallen också? Ja, men jag har en grej som talar inte, jag ska inte säga, jag har en fara i det här också med Lukas. Det är, jag vet att jag är inne på och tjatar så jävla mycket om det, jag präntar in det i folks huvud. Men vad sa Sonko innan? Vi har problem på gräs. Mm. Det är den jag är orolig för med Bergvall. Att fotboll på gräs och fotboll på konstgräs är inte samma sak. Och där är ju Danielsson också inne på en grej med, när vi nu när du säger det, när vi bad honom beskriva Lukas Bergvall, att så här, det går inte att komma åt honom riktigt. Han gör sina kroppsfinter och sådär. Och det har vi pratat om ganska ofta, att på konstgräs är det alltid svårt att komma in i press på spelare, komma in i närkamper på spelare. Så då är det väl... Han har visat att han klarar det mentala i stormatcher. Han har visat att han har de tekniska färdigheterna. Men du vill se honom också göra det här. Ja. På gräs. På gräs och under, alltså, är du med? Under en lite längre period. Jag tycker att han gör en jätte insats mot Häcken. Sen tycker jag att han är svag ganska länge. Mm. Ja, han får ju skadan också. Jo, men efter det så har de ju, jag tror det Värnamo borta och den här där han är ruggigt dålig i första 45. Eller om jag minns det helt rätt. Jo. Sen har han ganska några svaga insatser, så blir han skadad och sen får han göra det här målet mot Halmstad, U21-grejen och sen kommer den här. Mm. Så det, alltså en ung spelare där folk måste förstå det att det kommer gå så här. Det tycker kommer... du Djurgården har gjort rätt där som liksom har successivt jobbat in honom i truppen? För det var ju många som liksom ville se honom redan i våras starta mycket mer matcher. Men nu ser vi också att han kanske inte var en färdig lirare i våras. Alltså han är långt från att vara en färdig fotbollsspelare. Mm. Men nu börjar man se vad någonstans man tänkte man skulle se i våras. Sen är det, ja, jag kan tycka både och. Men någonstans så måste du också förtjäna att spela. Du spelar i en klubb som Djurgården. Det är inte bara du är 16 år in och spela. Här kommer också till så. Ett färdigt mittfält med ja. Findell, Mange, Kyller. Du måste få en grupp att köpa att han ska spela. Det går inte, du kan inte motivera för en grupp. Han är ung, vi ska sälja honom om ett år eller två år. Så han måste få spela, men vi kommer inte kunna vinna för att vi har en spelare som är sämre än många andra. Förstår ni vad jag försöker säga? Mm. Sen vet inte jag, det är ju det som blir ett problem för mig att uttala mig jättemycket av den här. För jag ser inte träningar varje dag. Jag skulle jättegärna vilja göra det. Åka och kolla på varenda träning alla lag har. För att då skulle jag få ännu bättre uppfattning om hur spelare är. Där jag bedömer det är de här 90 minuterna från vecka till vecka. Och där så tycker jag, Lukas visade för mig igår att han har det här lilla extra. Och då snackar jag inte om det här på plan, utan jag snackar det här uppe. Mm. För att en 17-åring går in och göra den, jag tycker han är klart bäst ihop med Danielsson i Djurgården. Dahl var ju också bra. Verkligen. Men alla chanser som Djurgården har är hans inspel till Harris. Hans Dahl snett in och bakåt. Där ska ni försöka göra mål. Där var det dåligt. Sen har han nicken och sen har han den här bissan och sen har han något mer inspel. Allt kretsar ju kring honom. Sen så pratade jag med honom efteråt. Det finns en grej som en innermittfältare, om du ska bli riktigt, riktigt bra, så måste du kunna ta kontroll över en viss yta och planen. Och det är den här som vi alla snackar om, spelyta 2. Den här mellanskiktet. Inte speluppbyggnad, utan det här mellan innan du går till 3D. För det är där du kontrollerar fotbollsmatcher. Och där har han saker att jobba med. Och det kommer ju komma med tiden. För jag ser ju honom nu personligen som en gjuten spelare i startelvan. Jag tycker, ja, för mig nu är det tre också. Matcher kvar. För mig men för mig med. Han ska ju bara fortsätta han ska spela. Bara fortsätta. Nu är ju Djurgården där med. In och kör honom. Och igår visade han ju också att han är värd att fortsätta spela. Och där blir det ju, alltså där Bayern eventuellt har frågetecken då kring Erabis framtid. Djurgården sitter ju på ett långt kontrakt med Lukas Bergvall. Sitter de så långt då? Eller det är ju två år till i alla fall efter det här. Så att de har ju... vill gå klart gymnasiet i Sverige och alltihopa. Jag tror det är samma där. Alltså, nu, någonstans måste det ju ha gett eko. Alltså det här. På två veckor eller vad det är, en och en halv vecka så går han och gör, vad är han, tredje yngsta spelaren som gör mål i U21, sjätte yngsta spelaren som någonsin får spela. Jag tror jag är rätt på det där. Och sen går in och gör det här derbyt och sen är du 17 år. Jag har svårt att se att och sen The Guardian släpper sin lista topp 60 liksom. Exakt, jag har svårt att se att jag vill verkligen Erabi, jag tror det vore jättebra för honom att få spela klart ett år till där du spelar i 30 matcher och gör din grej. Jag skulle vilja samma sak med Bergvall. Men sen har du, kolla Hugo, där har du egentligen det perfekta. Kommer in en höst och spelar, då har han ju spelat ett år
liksom, och verkligen varit ordinarie och drivit på det där. Nu åker han ut i tyska och är typ bäst varje match nästan. Och där blir det intressant, för att han är ju, i och med att han är under 18 år, så kunde han ju bara skriva 3 år. Det är ju regeln vi har i Sverige. Han fyller 18 år i februari. Exakt. Men då har han också 2 år kvar på sitt avtal. Kan Djurgården förlänga det? Annars kommer Djurgården hamna i en sits. För jag tycker, nästa vinter. Ja, men jag tycker också att Djurgården borde, han ska starta resten av de här 3 matcherna. Den här vintern som kommer ska han liksom, han ska vara en ordinarie spelare i Djurgården hela 2024. Men kommer Djurgården lyckas förlänga det kontraktet? Annars sitter man där efter säsongen 2024, har 1 år kvar på sin stora juvel. 1 år kvar på ett avtal är ingenting, vilket gör att värdet sjunker. Och där ska det bli intressant att se, för Djurgården har ju verkligen råd att säga nej till bud den här vintern, för den kassan har man byggt upp. Men kommer man kunna förlänga kontraktet, skriva in ett 4-5 års kontrakt från och med när han fyller 18 år. Men då snackar vi, ja, men då snackar vi att Djurgården kan få ganska bra betalt. Exakt, och det är som du är inne på också. Det tyder ju mycket på att det kommer kunna ske också. För nästa vinter då, när han har ett halvår kvar i skolan, du vet, han kommer vilja att Djurgården ska få bra betalt för honom. Så det skulle inte bli förvånande om han förlänger då, kanske med 1 eller 2 år till, utöver det 1 året han har kvar då nästa vinter. Så att, jag älskar den här supporten. Jag älskar den. Optimismen. Ja, men du vet, jag älskar det. För gymnasiet, det är Norlin sitter ju här borta och tänker, det finns inte en chans att det är inte en chans att Lukas Bergvall förlänger. Men inte, du vet, jag är också supporter till ett lag. Men jag har varit på den andra sidan. Och det är inte, även om Bergvall vill förlänga och han känner, okej, vi gör våran grej, så finns det fortfarande andra folk bakom, där det kommer komma in, okej, du har det här alternativet och så säljer en klubb in någonting och sen har du det här alternativet, så säljer och så tänker du, vad fan? Kommer någon rådgivare, du behöver inte skulle klart gymnasiet man. Nej men där har men där har han ju haft bra i föräldrar och Kis Faludi, där det är så här, nej, alltså det här ska göras, men efter när det är gjort, vad fan händer då? Det är ju det som är. I fotboll är ju det så mycket, det där supportrar ofta är, de dömer så jävla fort. Alltså du vet så här, fan han förlänger inte, jävla idiot, eller den här. Men sen, så den dagen, ni tänker aldrig åt det här andra hållet där. Vad händer den dagen klubben inte vill ha spelaren då? Alltså förstår ni? Det finns den med. Ja, det finns det. Det, så, finns det. Men vi tänker ju inte så, eller jag tänker ju så. Men supportrar överlag tänker inte så. Så någonstans så måste spelaren absolut, självklart, du ska tänka på den klubb som har hjälpt dig och tagit fram dig och gjort allting åt dig. Men samtidigt så, säg att Djurgården får 50-60 mille för Bergvall, då har han ju ändå betalat tillbaka ganska alltså, så bra. Ja, bra, jag skulle bara dubbelkolla det här. Ja, men är du med? Så vi pratar rätt valuta. Men är du med? Nej, exakt. Då blir det ju, alltså det är jättesvårt att prata med en supporter som man ska förstå. Det är ju jättesvårt. Ja, och sen kommer budet också. Om man kanske tänker framgent, liksom, vad händer om jag blir skadad? Alltså sådana där saker. Det också finns jättemycket som påverkar. Han är fortfarande, det är ingen robot som står. Det är inte den datorn Kalle håller på med. Det är fortfarande människor som har känslor som påverkar. Det kommer så mycket påtryckningar från alla möjliga håll. Underskatta inte känslorna i Kalles dator. Nej, det ska inte. Men du vet också, och så tänker du, okej, Djurgården vill förlänga med mig. De har gjort det jättebra för mig. Bosse har stöttat med Kis Faludi, Kim och Tolle, resten av laget. Men så ser du, fan, oj, där var det 20 mille och här är det 2. Alltså, är ni med? Det går inte och det blir svårt för en spelare att göra så. Nu hoppas jag tror även det bästa för honom är att han får spela en säsong där han är gjuten. Ja, hela 2024 nästan. Alltså, och då har Djurgården 1 år kvar. Det är ju där, och där kommer ju det problemet. Ja. Så, då hamnar och sen Djurgården så omges det också de så här rutinerade spelarna som finns i Rasmus Schüller på centrala mittfältet. Mangen lika så. Liksom, att han har ju bra spelare i sin omgivning också, så kommer ju att han kommer att växa. Men sen kommer ju de ju också nå en punkt. Fan, kommer vi kunna lära den här killen någonting mer? Då är det dags. Han är klar här. Men det, ja, men han är klar där här. Har du faktiskt också en grej. Du vet, när man snackar om, kolla på de här äldre när du spelar bredvid. Men sen helt plötsligt så kommer jag som en äldre, vill fan spela fotboll. Jag vill inte lära dig någonting. Jag vill ju spela. Konkurrensen. Det är topp, alltså, men du, fan, jag vill spela. Alltså, förstår ni vart, alltså det är så mycket i där konkurrenssituation, hur behandlar, jag tror att alla, jag känner många i Djurgården som är, och många är jäkligt bra killar, så jag tror att de gör saker och ting rätt liksom, men det är fortfarande, det är ju min plats, alltså ja, exakt. Ta dilemman, alltså. Ja, men det är som Findell som får börja på bänken. Men jag försöker bara förklara den här andra delen av fotbollen, ja, som folk rätt, inte tänker rätt på. Att det finns så mycket olika intryck, så mycket olika variabler som är i den här fotbollsbubblan som ofta supportrar inte vet om. Som sker bakom kulisserna liksom.
Jag är nästan aldrig suttit med spelare och sagt, fy fan, jag vill avsluta min karriär i Örebro. Jag tror inte jag har hört någon säga det, förutom idioten mig som har stått där. Är du med? Och Kalle Holmberg. Ja, men ni fattar, jag ska spela Örebro hela livet. Förstår ni? Alla vill, jag vill dra. Jag vill hit och jag vill få en bra fotbollskarriär och automatiskt bli bra pengar. Men idag är det så stora pengar. Så det går inte att beskylla människor för att det är för stora pengar i världen. Du kan säkra din barnbarns framtid liksom, då ekonomiskt. Mm. Så det är svårt alltså. Det blir en spännande jävla framtid för Lukas Bergvall, ja, och verkligen. Josef Erabi. Och ännu mer spännande blir det ikväll. För då ska stolta Gnaget ut på Borås Arena. Ni är säkra på Elfsborg, jag är inte säker. Jag tror att Gnaget kan knipa en pinne där. Jag säger inte så mycket, men jag konstaterar att AIK inte förlorat där sedan 2015. Ja, då förlorar de idag. Bara för att de sa det. Då var det torsk idag. Där kom det. Det där är bara fakta. Det där är ingen jinx. Så den där fakta ska man bara vara tyst om. Det där ser jag efter, Varsha. Det där skulle du sagt i programmet på onsdag. Vi får väl se hur det går på Finnvedsvallen då, där IFK Värnamo ska spela mot IFK Göteborg. Håller vi väl alla en tumme för Värnamo? Ja. Eller hur? Enes och gubbarna. Ja, herregud. Kalle. Nej. Jo. Vill man inte titta på allsvensk fotboll ikväll så går det ju alldeles utmärkt också att ratta in Robinson. Uff. Det är så spännande. Vilket drama det är alltså. Lider lite med Sacke. Tvungen att åka hem. Jävla deppigt alltså. Det, kollar ni på det där? Ja, herregud. Ja. Alltså, hela tiden. Kollar du på det? Du ser skaka på huvudet. Nej, ingen Robinson. Jag kör Below Deck. Okej. Andra grejer. Jag och Freddy, vi håller oss till Robinson. Och lite low key. Efter Robinson-avsnittet. Bachelor in Paradise. Exakt. Ja, absolut. Kan man absolut kasta ett getöga på. Det är någon form av ringceremoni nu. Det ser man ju på TV4 Play. Där kan man också med sitt abonnemang se Nordin och hans polare när de gör sändningar från Discovery och kör Allsvenskan och Superettan. Så det är ju svinbra grejer. Men den här Bachelor kollar ni fan inte på. Jo, det gör vi. Det där är en försäljning. Nej. Vi kan kolla tillsammans ikväll. Min tjej kollar på det. Jag sitter bredvid. Du har det här. Sätt dig. Härligt hörni. Det blev ett långt jävla avsnitt idag. Men så blir det när Nordin och Kalle och Freddy är på besök. Och när vi har en sån jävla ringlista som vi hade idag. Otroligt vilka namn vi har haft idag. Måste nästan hem och hämta mig. Ja. Till imorgon. Watch along. Ja, då är det Watch along Champions exact. League. På onsdag kör vi nytt avsnitt Toto-svenskan och Watch along Champions League. Fredag Toto-svenskan igen. Där emellan ska väl Wilbur in och köra någon hockey-toto. Någon Rule Britannia kommer ut. Rule Britannia kommer ut idag och det kommer ett nytt på torsdag. Det är bara pumpas på. Från den här måndagen så säger vi tack för visat intresse. Bra drag i chatten i vanlig ordning. Följ oss på alla sociala medier. Tryck på såna här 5 stjärnor och allt vad det är på Spotify och där ni lyssnar på poddar. Vi hörs onsdag. Hej! Stort tack!